Hej och välkomna tillbaks. Hoppas lunchen har varit bra för er alla. Det har jag haft. Det blir potatisplättar idag. Och nu ska vi starta ett pass som handlar om att ställa om sin verksamhet för att nå längre och kunna möta publiken på andra sätt än vi kanske är vana vid. Jag tänkte faktiskt börja med några citat från igår. Jag tyckte det fanns en hel del som nämndes igår som handlar väldigt mycket om det här och mycket beskriver lite grann hur vi tänker kring de här frågorna idag. Till exempel, digitalt blir nu allt mer naturlig del av verksamheten här hos oss. Ett annat citat är, med digitalt blir vi mer tillgängliga. Digitalt blir nu mer prioriterat hos oss. Pandemin har tvingat oss att använda teknik. Vi jobbar tajtare ihop nu. Vi lär oss av varandra. Hela museet har tagit faktiskt ett språng framåt. Men det är lite jobbigt med nya verktyg. Men vi kommer att fortsätta att utveckla oss. Vi vill nå alla. Som sagt, det här passet handlar om att göra annorlunda för att anpassa sig till en ny verklighet. Jag tror Karin Nilsson beskrev väldigt bra idag på förmiddagen hur den här verkligheten kan se ut. Den tränger sig på, vare sig vi vill eller inte. Vi måste förhålla oss till den och fundera kring hur vi ska hantera den. Det har blivit drastiskt nu med pandemin. Det har vi tagit upp och nämnt och det vet vi. Jag hoppas att ni som deltar här idag delar med er av era erfarenheter av att förändra arbetssätt på era organisationer och vad det innebär att förändra verksamheter. För förändring, det skaver alltid en smula, vare sig man vill eller inte. Jag ska säga det att jag heter Lars Lundqvist och jobbar på Riksantikvarieämbetet och jobbar med digitaliseringsfrågor i drygt 30 år faktiskt. Men det är många olika roller och själv har jag bedrivit verksamhet på webben sedan 1995. Men jag är ganska ointressant egentligen i det här sammanhanget. Betydligt mer intressant än ni och framförallt och inte minst de som ska hjälpa till att föra det här samtalet framåt. Så blir det en sorts startvätska för oss här då på det här passet. Vi har med oss Stefan Johansson som jobbar på Världskulturmuseerna. Han är avdelningschef där för innehåll och lärande. Och så har vi med oss Jerker Pettersson då, som är digital strateg på Psykiatriska museet i Västervik. Ett stort museum, stor museimyndighet och ett lite mindre museum då också. Nog om det. Upplägget är så här då att Jerker får börja och efter han har pratat en 10 minuter, en kvart eller något sånt där så tänkte jag att vi släpper in lite frågor där ni ställer dem direkt till Jerker. Därefter tar Stefan vid och efter honom har ni specifika frågor till honom och sen så kör vi på med allmän diskussion, reflektioner och frågestund så gäller frågan eller helheten. Ni får gärna återkomma då. Jag ska sluta babbla nu och lämna över ordet till Jerker som får börja. Som sagt, Jerker har fungerat som digital strateg och en drivande kraft på Psykiatriska museet i Västervik. Han verkar där i hög grad på ideell basis. Så till vardags jobbar han med IT, webb och medieproduktion då. Så varsågod Jerker, scenen är din. Tack så mycket Lars. Väldigt kul att vara här på detta digitala museimöte och representera Lilla Psykiatriska museet i Västervik. Det är som sagt ett litet museum som befinner sig i en stor miljö som en gång i tiden var 175 hektar stor då sjukhuset anlades 1912. Idag har vi en liten byggnad och där har vi öppet en dag i veckan. Så sett är det litet. Jag tänkte också börja med att utgå från drivkrafter. Vad är det egentligen som driver oss? Vad är det som får oss att göra någonting överhuvudtaget, så som människor? Jag brukar säga att det finns i grunden två drivkrafter, om man nu vill gruppera det. Den ena är pain, jag måste göra något. Och den andra är vision, jag vill göra något för jag har en idé. Och möjligen kan det vara så att man har båda drivkrafterna och det kan vara så att den här pain kan övergå i en vision. 2012 bildades Psykiatriska museets stödförening. Förlåt, 2002 bildades Psykiatriska museets stödförening i syfte att driva museet i Västervik. Och det bemannas av människor som tidigare har jobbat på det stora sjukhuset. Sjukhuset som en gång i tiden hade 1400 patienter och 900 i personalen, alltså 2300 människor på ett inhägnat område, en stad i staden. Museet öppnade 2002, det rullade på bra.
och människor strömmade till, det blev känt. Sen så började då framåt 2012 ungefär bli lite mindre med besökare. Det var inte så synligt, det var inte så känt. Och då kom någon på så här att ja, men de här lokalerna kanske kan användas till någonting annat än museum. Och de engagerade museiguiderna tyckte förstås att det här var inte alls kul. Och alla som kände för museet och hela historien protesterade. Och vi var tvungna att göra någonting för att museet skulle överleva helt enkelt. Så det var en pain som utlöstes då, så som drivkraft. Och det vi gjorde det var att konstatera att vi måste synas. Syns du inte, så finns du inte. Ganska lätt att lägga ner. Syns du, så finns du. Och betydligt svårare att lägga ner. Så vi satte igång att synas helt enkelt. Och det var 2012. Och då började vi med att berätta om museet och om det sjukhus som har varit där i nästan 100 år. Och de berättelserna publicerade vi på webben psykmuseet.se. Och då blev det ju så att Google är vår vän. Google ledde in en mängd digitala besökare till vår webbplats. Och på så vis så fick vi ju digitala besökare som upptäckte museet och blev fysiska besökare till museet. Vi ökade besöksantalet totalt sett. Förutom att publicera då allt detta innehåll som Google gärna hänvisade dess användare till oss, så startade vi också en kanal på Twitter för att så att säga pusha ut det som vi berättar om. Och då fick vi ju en interaktion där som ledde människor in till webbplatsen, och så fick vi ett snurrande hjul som gjorde att besöksantalet, de digitala ökade och de fysiska ökade också. Sedermera så startade vi även ett Instagram-konto och lite andra pådrivande. Men då hade vi kommit så långt att den här pain-drivkraften att helt enkelt rädda museet. Vi räddade museet, och det var tack vare att vi gjorde det vi gjorde. Vi blev synliga och fick fler besökare, fysiska och digitala. Och när man då har kommit så långt att skönt, nu var det räddat, nu var det klart. Nej, det var det inte. Nu växte visionen. Tänk om vi kunde göra lite mer. Tänk om vi kunde bli kanske en centrum för psykiatrihistoria. Många tankar föddes och vi drev vidare. Och kom på att ja, men låt oss göra lite mer då. Så får vi se. Så vi producerade några radioprogram. Skulle det ha kallats poddar, men det fanns inte då 2013. Och vi producerade DVD-filmer och en mängd andra saker som gjorde att det väckte uppmärksamhet, och digitala besökarna ökade och fysiska besökarna ökade. Och så hjulet snurrade helt enkelt vidare. Nu hade vi kommit så långt så att det var dags att börja formalisera någon slags vision här, och framförallt ett strategi, ett uppdrag. För vi hade bara jobbat på. Vi gjorde saker rakt upp och ner därför att det drevs av denna pain-drivkraft och sedermera visionen. Och då formulerade vi så att det vi ska göra, det formulerade vi med verb, det här ska göras. Det var berätta, bevara, bevaka. Berätta, bevara, bevaka. Det är vårt uppdrag som vi gav oss själva. Och vi parkerar berättelsen som är central i det hela, så kan vi gå in på bevara. Och det handlar om att bevara såväl museet, det fysiska, med föremålen, med miljön. Det sitter i väggarna i huset från 1912. Men det handlar också om att bevara innehållet, berättelsen, digitalt. För det har två syften. Det ena är att vi på så sätt säkrar berättelsen. Den blir digital. Något som är digitalt kan ju kopieras. Och någonting som är digitalt kan ju också spridas, och därmed kan det delas med flera. Och då ökar vi kännedomen. Och ökar vi kännedomen så kan vi då få fler besökare. Det var bevara. Bevara fysiskt, bevara digitalt. Och sen har vi att bevaka. Och det gäller att bevaka ämnesområdet 1900-talets psykiatrihistoria i samtiden. Det vill säga relatera hur
vi kan se dagliga trender som kanske har en koppling till dåtiden. Till exempel så kom det för några år sedan i media om att man kunde använda trädgård som terapi. Ja, det kan man, och det gjorde man redan på 1930-talet också. Så kunde vi då relatera och koppla ihop det. Och då fick vi ett engagemang runt det som också drev trafik, som drev besökare. Digitala och fysiska. Berätta, bevara, bevaka. Och ingenting av det här hade gått om vi inte hade haft otroligt engagerade medarbetare. Och det är ju första hand våra guider som jobbar på museet, som är förstahandsvittnet till 1900-talets psykiatrihistoria. Och sen har vi några som jobbar på den digitala sidan mera. Berätta, bevara, bevaka. För att göra det här så en annan strategisk val var att vi får ju ha, se till att tänk stort, börja smått. Det blir inte, vi måste lägga det här på ett ställe och göra så att vi kan skala upp det. Men det kan ju inte bli gjort dag ett. Vi vet ju inte exakt hur det ska göras. Men vi måste kunna skala upp. Tänk stort, spara smått. Tänk stort, börja smått. Likaså får vi tänka att det perfekta är ibland det godas fiende. Det kanske inte blev perfekt, men vi gjorde det i alla fall och vi fick igång det. Pain och vision drev oss framåt, och nu så här 8 år senare från 2012 när det var nedläggningshotat så lever det i största välmåga vårt museum i Västervik. Om man ska säga någonting mer så kan man väl säga att det är viktigt att hela tiden ta tillvara medarbetarnas engagemang. Det är idéerna, tankarna. Det är hela tiden det som bär oss framåt, som gör att vi kommer framåt. Att vi agerar, att vi ständigt gör. Så, nu är vi framme i 2020, detta mycket speciella år för oss alla. Vi har ju en pandemi. För oss har det varit lite extra speciellt på två sätt. Vi har fått ny pain och ny vision. Den ena pain är faktiskt att en av våra medarbetare som har varit drivande, eller stor medhjälpare och drivande i digitaliseringen, har gått bort. Så att vi behöver ersätta och vi behöver bygga vidare och komma igång. Det andra är att vi har alltså rekord i fysiska besök i sommar. Vilket då är drivet, tror vi, kan vi läsa ut, av att människor har hemestrat och svemestrat. Den populäraste sidan på sajten just nu, eller har varit i sommar, är den sidan som heter Öppettider och Hitta hit. Och det har strömmat till folk som aldrig förr. Och det är väldigt glädjande. Så nu står vi i ett läge, Pain of Vision, som drivkraft. Och nu ska vi digitalt rusta på nytt. För vi har några saker som behöver justeras och förbättras. Och det är ju så här att i de här tiderna så vet vi inte riktigt vart det bär. Men vi vet att digitaliseringen är här. Och vi vet att vi kommer att fortsätta. Ni är alla hjärtligt välkomna till Psykiatriska museet i Västervik. Det är så litet, men det är så innehållsrikt. Och det är öppet varje torsdag mellan klockan 13 och 17 hela året om. På sommaren även tisdagar. Som sagt, berätta, bevara, bevaka. Pain, vision. Tänk stort, börja smått. Det perfekta är bland det godas fiende. Kör på. Lars, ordet är ditt. Tack så mycket, Jerker. Det var uppfriskande och perfekt att inleda eftermiddagen med. Men är det så himla enkelt att bara göra, liksom, menar du? Måste man inte sitta i strategiarbete i 2,5 år och skriva långa dokument och skicka på remiss till alla måste vara med på, ja, du vet. Ja, för oss som är små så är det ju så att vi har knappast varken tid eller råd att göra det, utan här handlar det om att göra. Och vi kanske inte vet allting direkt. Nej, men vi får ju faktiskt ta små steg och göra saker och prova. Och det är klart att ibland blir det inte alltid rätt, men så får det vara. Ska man komma framåt får man ta ett steg helt enkelt.
Så lite djärvhet och kanske våga lyssna lite på vad andra har gjort och inspireras av dem. Ja, absolut. Man får ta mycket inspiration och mycket samarbeten med närliggande organisationer lokalt i Västervik. Naturligtvis även besöksnäringen. Vi har haft diskussioner. Vi har diskuterat mycket och pratat mycket. Ibland har vi funderat på, är vi i museibranschen eller är vi i besöksnäringsbranschen? Jag tror det är många som funderar på den saken och ofta behöver förhålla sig till det också och jobba utifrån båda de spåren. Det verkar inte vara några frågor ifrån våra typ 86 åhörare. Vad kul att det är så pass många. Men det kommer finnas möjlighet att återkomma och ställa frågor till Jerker eller reflektera över det som har sagts senare här. Efter Stefan, som jag nämnde tidigare, jobbar på Världskulturmuseerna och han har väldigt många års erfarenhet att utveckla utställningsmediet från Riksutställningar. Vi var grannar i Visby under många år och han har varit på Tekniska museet och nu på Världskulturmuseerna som sagt. Hans avdelning har ett tydligt uppdrag just att jobba med metodutveckling och våga experimentera också. Nämligen kliva ut lite i det okända för att hitta nya sätt att jobba med sin utvecklingsverksamhet. Så nu ska vi få höra vad Världskulturmuseerna arbetar med under den senaste tiden och kanske lite framtidsvisioner och så. Så varsågod Stefan. Tack så mycket Lars och tack så hemskt mycket för att jag blev inbjuden till det här digitala museimötet. Jag ska dela skärm med er så ni kommer få följa en PowerPoint. Och den borde gå ut i bild vid det laget. Stämmer det att ni kan se en PowerPoint? Ja. Ja, perfekt. Världskulturmuseerna är ju de fyra museerna, etnografiska, östasiatiska, Medelhavsmuseet och Världskulturmuseet. Och vi tillsammans jobbar väldigt strategiskt för att nå våra mål och vi sitter nog i de där samtalen som Jerker refererar till att de kanske inte riktigt hinner med att sitta. Vi pratar väldigt mycket och när pandemin bröt ut så gick vi till action i många delar. De stöden vi ser i att nå längre via digitala verktyg, det är att ledningen har en väldigt hög ambition att gå i en digital riktning. De sista åren har vi jobbat och ansträngt oss för att öka samarbetet över avdelningsgränserna och i många fall öka antalet samarbeten med andra organisationer. Och det viktigaste, precis som Jerker refererade till, det är medarbetarnas förmåga att tänka nytt och hjälpa organisationen att nå sin vision och de målen och aktiviteterna som har satts upp i den digitala strategin som är alldeles klar nu under 2020. Punkt 5 där, genom att skapa ett fokus på frågorna och ta hand om omvärldskollen på ett strategiskt sätt gör att det genererar konkreta aktiviteter. Världskulturmuseerna har inrättat en tjänst som är projektledare för Världskulturmuseerna digitalt och det gör att omvärldskollen och möjligheten att ge input till ledningen och möjligheten att ha seminarier på personalmöten gör att man sätter frågorna kring digitalisering och det digitala utbudet i fokus. De senaste åren så har Världskulturmuseerna jobbat med pedagogiska program där man via en digital plattform, då, alltså en webbplats, kan nå material som man också då har nytta av när man tittar på våra fysiska utställningar. I september 2019 så släppte vi Human Nature Skola och i oktober samma år så släppte vi Allt har en historia. Och det var stora satsningar, både ekonomiskt och tidsmässigt. Allt har en historia. Det är 10 filmer som klasser kan titta på och som man också kan ladda ner väldigt mycket elevmaterial och lärarhandledningar kring. Det vi
lite tursamt nog kunde öppna upp för precis i mars 2020, det var också samarbetet med Google, där vi samarbetat med Google Arts and Culture. Och det gör att de har varit på alla våra museer och fotograferat i våra permanenta utställningar. Och nu kan då hela världen komma in på våra museer och via en Street View-funktion gå runt på museerna. Det hjälper oss att nå ut, men det är också ett fantastiskt bra verktyg internt, ska jag säga. Så många möten som jag har refererat och gått in i våra lokaler och tagit reda på saker via det här verktyget är inte att förakta. Utan det är en win-win-situation där. Användarna har nytta av det, men vi har också nytta av det internt. Eftersom vi är en stor organisation som är baserad på ett geografiskt ganska stort område i våra två städer. Vi har blivit mer vana under våren att hantera situationer digitalt och tänka digitalt. Och styrgruppen för Human Nature-utställningen som nu flyttar från Göteborg till Etnografiska museet var lite osäker på vilken fot man skulle stå. Men i juni så beslöts det att en digital invigning som gör öppningen den 26 september. Så just nu produceras det väldigt mycket material för att kunna ha en digital invigning. Vi har ett samarbete med Utbildningsradion som kommer sända samma dag som vi öppnar den här utställningen. Vi kommer också ha museet öppet fysiskt, men då från klockan 11 och framåt när den digitala öppningen har skett. Så att det här sömlösa mellan den fysiska världen och den digitala världen är passerad. Vi är där nu och vi kommer vara där för all framtid, bedömer jag. Och det är väl det att resurserna ligger lite ofördelat just nu. Ofta går det ju åt väldigt mycket fler resurser, både pengar och personal, till den fysiska produktionen. Och så har det digitala på något vis blivit grädden på moset. Och där tror jag vi kommer se en stor skillnad framöver. Under ganska många år så har Världskulturmuseerna också levererat material till andras plattformar. Och det tror jag kommer bli mycket starkare framöver. Det är inte jättemånga användare som hittar just till våran webb. Lärarna har absolut inte tid att söka runt på alla museernas webbplatser efter en pdf att ladda hem. Men de går till de paraplyorganisationerna eller sajterna som finns. Typ lektions.se eller SO-rummet. Sveriges historia är en ny plattform som Historiska museet håller på att skapa som öppnar upp här nu under 2020. Det vänstra exemplet är Stockholmskällan där vi också har levererat material från Världskulturmuseerna och då främst från Etnografiska museet. Nu ska jag gå in på ett litet berättelse om ett konkret exempel hur vi jobbade med livestreaming via Facebook. Vi blev mycket inspirerade av Moderna museet och deras soffvisningar och tyckte att vi ville gå i deras ledband. Detta var i början av coronapandemins uppsegling i Sverige kan man säga i mitten på mars. Och vi fick uppdrag av överintendenten att nu måste vi steppa upp och leverera ett digitalt utbud. Och bara kort därefter så stängdes centralmuseerna för publik. Vilket var ett oerhört annorlunda händelseförlopp i hela kulturbranschen såklart. En vecka senare så hade vi premiär för vår första dagens visning som konceptet kom att kallas. Jag ska berätta lite om hur vi jobbade med det. Organisationen växte fram successivt. Vi har 4 museer. Vi hade personal som var tillgängliga för att publiken inte skulle komma till våra museer. Vi hade också en balans med att hantera coronapandemin, att man skulle inte ta sig till museerna i rusningstid och skulle undvika smittspridningen i samhället och på vår arbetsplats. Men främst pedagoger, programvärdar och fotografer blev djupt involverade. Även någon antikvarie och intendent har också engagerat sig i detta. Men vi hade täta teamsmöten och började bygga upp ett koncept kring att respektive museum skulle leverera en dagens visning per vecka. Och det skapade ett mindset att det är görbart. Och grupperna fick hitta på sina ämnen själva. Och fick en viss sändningstid och använde en mobiltelefon med ett Facebook-konto som
var då knutet till det museets Facebook-konto. Så Världskulturmuseerna har inget eget Facebook-konto, men respektive museer har då ett konto. Och efter varje dags sändning så hade vi en utvärderingsmöte och vi hade grundat lite på vad som slog och vad som funkade och att det var blänk i montrar och att vi var noga med att inte filma på fel saker. Det är larmanordningar och det är fönster och dörrar som vi måste på något vis navigera kring eftersom vi är inne i en miljö som också har hög säkerhetsnivå. Och vi började då inse att okej, vi kan bli väldigt sjuka, vi har några helger framöver, hur ska vi tackla detta? Så vi parallellt skapade väldigt mycket förinspelat material som vi också kunde använda under vår semester sen under juni och juli. Vi sökte lite efter vad det är användarna är ute efter och började ta fram lite statistik. Och det här visar en vy över en vänster axeln där hur många användare som tittar eller har följt oss. Den vänstra visar hur många dagar inslaget har legat ute publicerat och den högra eller nedre axeln då visar hur många följare eller nådda mottagare. Och det som är intressant är väl att följa när vi ligger ute väldigt få dagar och när vi når väldigt många på en gång. Och så försökte vi hitta någon slags logik i det, att nå många på kort tid. Vi märkte att när det hade legat uppåt en 35-40 dagar ute publicerat, då ökade inte nådda personer särskilt mycket. Så försökte vi diskutera lite vad som får mest engagemang. Vi har inte något färdigt recept för det alls. Det var väldigt olika. Vi har heller inget färdigt recept för om ett inslag ska vara länge eller kort eller långt. Vi började med 7-10 minuters inslag. Men insåg att det finns några som går genom rutan. Det handlar om presentationsteknik, det handlar om ämnesvalet men också om engagemanget hos den som talar. Och här var det ett inslag på Världskulturmuseet om bin som hade gått bäst då. Så det handlade mycket om den virala spridningen, så följde vi den. Vi fick många användare. Vi nådde fler. Det är ett av våra grunduppdrag. Att nå fler och att nå hela landet. Som Stockholms museum eller Göteborgs museum så når vi av naturliga skäl främst de lokala eller turisterna. Men vi har en väldigt hög ambition att nå hela Sverige. Alla elever, alla som använder sig av våra tjänster långt ut i landet ska kunna använda våra olika kommande kanaler som jag kommer att berätta om snart. Men vi hade Kalmar med oss, vi hade från utlandet med oss och vi hade lite kommentarer här. Vi hade även ICA-kurier som nämnde oss, vilket vi var väldigt tacksamma över. I slutet på maj när vi har hållit på en månad så gjorde vi en liten utvärdering själva och frågade medarbetarna hur det går med olika saker. Uppskattningen var att man la ungefär 2-6 timmar i veckan på det här. Som är ganska humant i förhållande till spridningen om vi skulle jämföra med den fysiska världen. Däremot så tror vi på en framtid att göra det här lite mer effektivt. Vi var väldigt många eftersom vi hade en hög tillgänglig personal. Men skulle man ha en social medieredaktör, någon fotograf, vi behöver efterarbetning, vi behöver bli bättre på att lägga på texter. Kanske syntolkning också eller teckentolkning. Någon som presenterar, någon som samordnar. Så landar det ändå på att ska man göra detta ungefär ett år så kostar det 1 miljon eller däromkring i arbetstid. Som inte blir utförd på någon annan aktivitet. Så man måste vika pengar, måste göra en budget. Man måste skapa det här teamet som jobbar med det här aktivt för att det ska fungera framöver. Om man vill att det ska fortsätta. Det är mycket jobb, det är mycket förberedelse, man ska ta bort blänk, man ska kolla vad man säger, den som ska presentera måste gärna öva in sitt manus och det är väldigt, väldigt nerv just 3 när dagens visning då publiceras.
Man måste ha tyst i lokalerna kanske för att det inte ska slamra och störa från annan publik. Och det var ju en tacksam period eftersom vi då hade stängt för publiken, så det var lätt att göra detta. Ska vi göra det här framöver så får man nog göra det före publiken blir insläppt, kanske före 11, eller att man gör det på veckodagar eller senare på kvällarna. För att det är väldigt störande om inte ljudet fungerar, märkte vi. Vi hade separata mikrofoner som vi satte på det presenterade, den som presenterade. Vi frågade medarbetarna hur man skulle kunna tackla det här framöver, och majoriteten tycker att man skulle kunna fortsätta ungefär som nu, att man har ett team per museum och att man driver detta vidare som en vardaglig aktivitet. Vi fick en del kommentarer om att det ger en nationell spridning, detta från medarbetarna då, och att vi blir mer folkliga och kanske inte så elitistiska genom att nå ut i nya medier. Och vi tittade mycket på siffrorna. Vi hade mellan 20 och 50 följare i realtid, vilket är rätt så få. Hade det varit en dagens visning fysiskt så hade det varit jättebra, men vi tyckte nog att vi trodde vi skulle nå de där tusentalet människorna, men det är ett brus där ute som är svårt att nå igenom. Men vi hittade våra trogna följare, och även om, som någon skriver här, det kanske inte är en instant success, men låter växa i sin egen takt och kanske med en aktiv kommunikatör. Och då rimmar det med vår vision att nå fler. Så att vi är nog här för att stanna med det här formatet i ett digitalt utbud i mycket större utsträckning. Och tänka mer sömlöst mellan den fysiska och den digitala världen. Det var en arbetsmiljöaspekt på detta också. Det gav en känsla av samhörighet, att vi vill göra någonting tillsammans. Det var en väldigt kraft i viljan att göra någonting av situationen som var väldigt annorlunda. Och sen finns det nackdelar med allting. Kanske lite mycket gnabbande bakom kulisserna. Vem bestämmer? Man är inte van vid att arbeta på det här agila sättet, kanske utan en tydlig projektplan eller en uppsatt budget eller ett uppsatt uppdrag. Men kontentan var att vi var väldigt nöjda med det vi hade skapat. Sammanfattningsvis så har det varit en nybyggaranda under det här skedet. Det har varit ganska öppna slussar kring ämnesval och hur man ska agera, vilka kläder man ska ha på sig, hur man ska säga saker. Det var oklart i början kring konceptet och rollerna och målet och syftet med detta, men det tog sig, och eftersom vi redan har en vision att luta oss mot, så var det inte så svårt att lyfta visionen eller den digitala strategin och säga att vi ska gå i den här riktningen framöver. Och vi har levererat varje måndag till torsdag mellan den 26 mars och den sista visningen gjorde alldeles nyligen här 24 augusti. Nu ligger vi lite mellanlägen. Nu ska vi rigga om och skapa nytt under hösten. Och så kommer vi göra något likvärdigt fast i en mindre sammansatt grupp, tror vi, framöver. Vi har fått ta ner några förinspelade filmer från Facebook. Antingen så uppstod det någon meningsskiljaktighet kring fakta kring det vi levererade. Eller så kanske vi hade filmat på ett olyckligt ställe utifrån en säkerhetsaspekt. Och då tog vi ner filmerna. Så att det har gått fort i vissa lägen, fast vi har tyckt vi har varit noggranna och vill hålla väldigt hög kvalitet. Men så är det. Man får göra om och göra bättre. Vi tänker oss att vi fortsätter på något sätt framöver, men i en lite mindre tappning. Vi kommer ju också ha personal som tar emot publiken. Och det har vi ju sedan 3 juni. Men vi har begränsade öppettider jämfört med vad vi hade före pandemins spridning. Sammantaget kan man säga att det här exemplet med dagens visning visar att vi kan göra någonting snabbfotat. Vi pratar mycket om det. Att vi vill vara snabbare, men också att vi vill göra saker med kvalitet. Det ger ett signalvärde både internt men också externt, att vi öppnar upp oss för nya arbetssätt och att användarna och nya användare kanske upptäcker oss på ett nytt sätt. Och det kan uppfattas som rätt kostnadskrävande, men en utställningsproduktion på Världskulturmuseerna ligger på mellan 1 till 3 miljoner, en temporär utställning. Och detta ligger i linje
med en utställningsproduktion som är fysisk, fast man får då ett program som sen kan sparas för eftervärlden. Det kan läggas upp på ett YouTube-bibliotek som man kan kategorisera. Så att det blir en väldigt stor produkt i slutändan. Och det gör det sökbart. Den framtida delningen av våra kunskaper genom pedagogisk verksamhet tror jag kommer te sig så här. Redan under april så skapades online-lektioner med klasser som hade bokat in sig, där vi ville testa med dem lite om de kunde ha lektioner med oss. Det var ju tacksamt för även utbildningsväsendet då inom grundskolan var ju satt på distans. Så att det fanns användare som var tillgängliga och de satt med varsin dator. Oerhört lyxigt. Så att här ser vi Johan Rödström och Mattias Kestel. Nu kommer Siri här. Som har en lektion på distans och planerar för den. Det kommer växa oerhört tror jag med online-lektioner för oss. Något annat som jag tror väldigt starkt på det är att kunna växla om den fysiska rumsligheten i museerna för att växla ämne efter användarnas behov eller efter hur vår pedagogiska riktning är med ett visst program, så kan vi växla mellan förmiddag till eftermiddag. Det som kommer starkt i andra länder är virtual reality. Att uppleva saker på ett nytt sätt. Och jag tror väldigt starkt på att kunna möta klasser. Att en pedagog hos oss via ett virtuellt rum möter klasser på distans. Och kan kanske uppleva en vandring tillsammans i en historisk miljö. Stort tack för att ni har lyssnat på mig. Och jag hade inte så mycket att säga så här inledningsvis. Tusen tack Stefan, otroligt intressant presentation kring vad ni har åstadkommit, och det är inte lite det. Det har dykt upp lite frågor här, Ida Rådegård till exempel frågar här, bra Stefan att du lyfter kostnaden för det här i uttryckt arbetstid då, som ni ändå har misstänker jag på museet. Under ett år, har ni planer på att fortsätta det här formatet, frågan, då vi pratar lite om och hur gör ni med annan verksamhet då? Det blir en konkurrens där. Hur prioriterar ni? Som jag sa så kommer vi fortsätta på ett eller annat sätt. Och mer resurser kommer behöva gå över till det digitala. Man måste ta ifrån resurserna som är kanske den fysiska verksamheten nu till viss del. Vi har väldigt aktivt börjat arbeta med att skapa finansiärer också, skapa finansiering från externa finansiärer, och det är långsamma rörelser i detta, så man kanske hittar finansiärer som kan vara med och bidra på ett eller annat sätt så att man kan utöka eller ha en jämn nivå som man har nu, men som läget är idag kan man väl säga när vi planerar verksamheten för 2021, då blir det lite med avkall av den fysiska produktionen som får växla över till den digitala. Och det var någon fråga till som jag tänkte jag skulle svara på. Men den kommer kanske. Det var nog kanske Louise, din före detta kollega Louise Andersson. Jag tror det kan vara hon. Hur förhåller sig med tillgänglighetsregler, alltså den lagstiftning som kommer kring tillgänglighet, kring just videon när det kommer till just livesändningar? Är du påläst på det? Nej, inte tillräckligt, och vi är för dåliga där. Det var nog mer action som gällde att vi skulle få ut livesändningarna. Vi vill bli mycket vassare på tillgängligheten. Vi har skickat en del filmer till till ett medietextföretag som kan texta, undertexta åt oss. Men det har främst varit om man ska översätta från engelska till svenska. Mm. Min vision är att vi ska absolut ha en mycket bättre tillgänglighet, och jag är jätteglad att ni på digitalt museimöte har lyckats det här med teckenspråkstolkning, och ni kommer ju också skicka på redigering och för undertextning och skicka upp det på YouTube när ni är färdiga med redigeringen, och det är lite den tiden vi lever i nu.
Det finns en hel del programvaror som klarar av att undertexta i realtid, men det är bara på engelska än så länge. Så det kanske kommer ganska starkt så att man kan få undertextning medan man talar. Och det är applikationer som vi gärna lägger in. Men då blir ju arbetssättet i så fall att förinspela. Saken var väl den att med livestreamingen så trodde jag nog att liksom realtidsupplevelsen skulle vara mycket större. Att tittaren skulle ställa fler frågor under pågående visning och att pedagogen skulle tackla frågorna och svara under rådande visning. Men det finns en osäkerhetsfaktor där som presentatör. Man vet inte vilka frågor som dyker upp. Och man kanske kan svara lite vassare om man kan förbereda sitt svar. Så att vi fick inte till den här realtidskänslan riktigt och vi hade inte så många följare. Det var mellan 20 och 50 tittare vid varje ögonblick. Så att jag tycker Moderna Museet var duktiga där. De hade ett litet annat upplägg där kamerahållaren var lite sidekick till den som presenterade. Vi valde att inte lägga upp det så. Men vi kan vässa oss betydligt vad gäller tillgänglighetsfrågorna. Och vi jobbar på den bollen just nu faktiskt. Jag funderar lite grann på, ni fick alltså ett påbud från överintendenten och säger marsch pannkaka, fixa det här, vi måste kunna nå utanför museet nu, i synnerhet när det är stängt. Så var det bara för dig att gå ner till dina medarbetare och säga, nu kör vi. Nej, det är ju inte så enkelt. Men vi hade väldigt mycket krattat i manegen kan man säga. Vi har pratat om att jobba med Akilt. Vi har pratat om vår vision, vad den står för oss. Vi har en digital strategi som har pågått i olika samtal i olika forum. Det var ingen som var förvånad. Många hade privata erfarenheter av att livestreama. Vi hade livestreamat en del andra saker förut. Man vet hur man gör. Men det är massor små detaljer som måste fixas. Det är wifi i det hörnet och det är den lampan som ska riktas om i det andra hörnet. Det är möten om det håller god kvalitet nog. Det är möten om vilket klädesplagg man ska ha på sig. Ja, ni vet. Det är liksom, vi vill liksom hålla en hög nivå. Det är, det är människor som möts och fixar detta. Jag är oerhört tacksam att vi var så snabba i steget och hade Microsoft Teams så att vi kände oss mer och mer vana efterhand som vi använde det. Vi har haft Skype fram till kan man säga februari 2020 och sen växlat över till Teams och börjat använda det i större utsträckning nu under 2020, vilket har varit till nytta. Det hade inte gått att lösa detta om vi inte hade haft våra videomöten. Om man dels inte får gå till jobbet, merparten av oss, och ändå sätta ihop någon form av arbetsstruktur. Så att vi har haft lite tur samtidigt som vi har parerat våra utmaningar på ett klokt sätt tycker jag. Men det är klart alltså med dina medarbetare och andra kollegor på institutionen så är folk kanske mest vana vid att jobba med och ta emot folk fysiskt i lokalerna. Det här ställer ju faktiskt lite andra kompetenskrav också. Hur har hanterat det då? Har inte det varit en utmaning att plötsligt istället för att stå inför en grupp människor plötsligt stå framför en kamera eller hålla en kamera? Det är ju lite annorlunda. Jo, det är lite annorlunda. I det här fallet var det ju pedagogerna kan man säga som drog ett stort lass genom att som vana presentatörer tala inför grupp. Sen är det lite speciellt att tala inför en kamera. Alldeles som igår så påbörjades kursen för en bredare målgrupp inom världskulturmuseerna. Även intendenter och utöver pedagogerna och värdarna går på kurs i hur vi ska tala framför kamera och känna oss mer bekväma i det. Och det är en serie på 3 tillfällen och man får öva lite med varandra vilket ger också vassare presentationer framöver. En fråga finns här, kanske delvis berör frågan om hur man, nu minns jag, ni använde Facebook för era visningar. Ja, det stämmer. Och Facebook är ju relativt flyktigt i sig. Hur hanterar ni det materialet som jag har tagit upp där? Sparar ni det? Ja, det gör vi. Ja. Och det kommer läggas upp som ett YouTube-bibliotek som man kommer nå via vår webbplats. Och kategoriseras lite i olika ämnesval så att det är lätt att hitta det.
Jag kan tipsa där om att det finns ett gratisverktyg som heter textamig.se. Textamig är ett ord där som klarar av hyggligt väl att transkribera tal till text. Det kan vara värt att pröva. Ställer höga krav på ljudet, kan jag säga. Vi testade och det funkade delvis. Jag tror det var något mankemang med att man ska ha en särskild kod när man lägger in det i filmen så att det ska tidsynkas. Så att när talaren börjar tala måste man få till så att texten börjar lägga sig precis när talaren börjar tala. Men det är nog en träningssak. Men jättebra, tack för det tipset. Det finns en fråga här som handlar om det här hur länge posterna hade varit legat ute. Var det så att ni hittade särskilda ämnen som lockade mer eller hängde det på just presentatören och dens förmåga att engagera? Jag minns att du nämnde det. Eller handlar det mest om att ni marknadsförde på något speciellt? Varför var vissa inlägg mer lyckosamma än andra? Min enkla analys var att under det livestream-tillfället så pågick många aktioner. Det var mycket gillanden eller det var kommentarer och tack. Eller någon fråga som hade kommit in. Och det i sig tror jag att den algoritmen då som Facebook sätter på att här finns det en rörelse, då ökar den och så delar man med någon, så delar man med ytterligare någon annan, så växer det väldigt snabbt. Vi kunde inte hitta någon ökning vad gällde vilket museum det var eller vilken tematik det var eller vem som talade. Men vi såg att det var väldigt stor skillnad. Ett inslag som hade legat ute 5 dagar hade nått lika många som ett inslag som hade legat ut 45 dagar. Så att det var Jag hade för lite underlag eller för lite kompetens för att göra den analysen och våra sociala medieredaktörer hjälpte till att skapa viss analys, men det är svårt. Jag kan för lite om det just nu. Och vi testade lite om det var längden på inslaget som gjorde att vi tappade tittare. Man kan följa en graf medan livestreamingen pågår och se hur många som ansluter och så många som hoppar av. Men var ämnet tillräckligt intressant och presentatören kunde hålla någon slags närvaro och ett intresse i presentationen så minskade inte antalet tittare fast den visningen kanske pågick uppåt 10-12 minuter. Du pratar ju, vi har berört det här lite grann med, kring kompetenser också. Som sagt, vi har snuddat vid det några gånger. Vilka kompetenser som behövs egentligen och vad innebär det liksom att vara en avdelningschef och börja styra in de här kompetenserna eller kompetensutveckla eller hur de har gjort eller kan du tipsa andra institutioner om hur de borde tänka kring just hur de vad ska jag säga, sätter samman kompetenser för att göra sådana här saker? I det här fallet så handlar det ju mycket om att anmäla sig frivilligt. Och det fanns ett engagemang hos medarbetarna, både hos värdarna och pedagogerna och fotograferna. Och sen drivkraften hos de personerna att driva detta vidare. Vi var en jättestor organisation ett tag. Det var 26 personer på en lista liksom, som man skulle hålla reda på. Men sen så droppar några av för att man ser att andra tar vid och driver detta hårdare. Men det är väl den här lite nya förmågan att vara lite multipel, att kunna lite digitala verktyg, att förstå lite hur de här till synes förut privata verktygen då som ett socialt medie har varit, har vuxit in och blivit en företagsangelägenhet numera med Facebook och Instagram. Och det kommer ju många framöver som man måste värdera om man ska gå in i de sociala medierna också. Men att på något vis titta på oss själva och redogöra för vad vi är intresserade av och se om det sammanfaller med visionen och den riktningen vi ska gå. Det tror jag är viktigt och att man pratar om de frågorna. Jerker, vi har inte glömt bort dig. Jag funderar på, ni slänger väl in 10-15 personer när ni ska göra era digitala grejer kan jag tänka mig. Eller hur gör ni som ett litet museum som inte liksom har en kanske kan hålla hela den här, vad ska jag säga, bredden av kompetenser och förmågor? Ja, vi gör
gör så att vi gör, berättelserna är ofta i text och bild och de producerar vi och lägger färdiga ett antal sådana som är tidsinställda som går ut. Mm. Och sen automat sätter vi så att det går ut på Twitter samtidigt, så vi har fått det ganska hyggligt effektivt. Sen då det gäller att producera video och på radio och så vidare, ja då videofallet så kunde vi faktiskt bekosta en rejäl professionell produktion av 4 filmer. Mm. Men det la vi ut på entreprenad så att säga. Och vad det gäller radioprogrammen så ja, det var vi väl 2 vanliga medarbetare som lyckades knåpa ihop det. Så vi får göra det enkelt och använda de medel vi har helt enkelt. Hur ser ni på det här då? Jag brukar tänka ibland att vi använder ju mobiltelefoner, vi är inga experter som hjälper oss att använda mobiltelefoner, vi är inga experter som sköter om och skriver på datorer och sådär. Hur kommer det vara med video och video på webben? Är det något som alla kommer att glatt använda sig av, eller det kommer att vara experter som har särskild uppgift att göra det? Ja, min tro är ju att det här sprider sig till alla, mer eller mindre, och det kan vi ju se. Trenden pekar åt det hållet. Just nu så pågår ju det som snackas mycket om är ju TikTok i Kina som drar iväg, och sen jag läste att idag så var väl Spotify på väg att göra någon liten uppföljare på det där. Så att ja, det kommer att komma ljud och bild till alla, det är min tro. Sen i vilken takt vi på Lilla Museet kan, hur vi kan nyttja det och i vilken takt vi kan dra nytta av det, ja, det återstår att se, va? Men vi har ju span på det. Jag tänker också att för kanske 10 sedan så var det inte så många som hade titeln social medieredaktör. Så att på något vis, vi människor har förmåga att specialisera oss inom vissa fält också. Även om det kommer bli allmängod som man kommer kunna hantera, att kunna redigera och klippa en film framöver, så kommer det ändå finnas specialisterna som är vassast och som vill göra lite bättre. Vi kommer professionalisera den här delen också. Museerna har varit väldigt duktiga på att ladda upp PDF till lärarmaterial och skapa det här mer hårdvaran i elektroniken. Men vi kommer inte nå fram tillräckligt väl, tror jag, om vi bara laddar upp PDF som man kan ladda ner. Utan vi måste skapa nya sätt att uppleva de berättelserna som vi vill berätta. Sen har vi den här 10 000 kronors frågan. När tänker vi sluta och prata om digitalt och annat? Hur länge kommer vi särskilja på fysiskt, analogt och digitalt? Ja, jag tror att vi kommer säga det bara för att kunna göra oss förstådda. Lika väl som man säger att man reser, så reser man fysiskt, eller man reser, jag var med på en digital upplevelse eller digital resa. Det är något sätt att föra samtalet. Men däremot att verksamheten är sömlös, eller att man kan interagera fysiskt i en utställning och kanske använda ett digitalt verktyg för att nå någon på distans. Det tror jag. Jag tror att vi använder det som att göra oss förstådda. Så att jag tror att det ska vara en tillåtande syn på att säga digitalt eller säga att gå på museum. Så jag tror vi kommer leva med det ganska länge till. Jag kan instämma med Stefan där att det är ett sätt att kommunicera nu och förstå det hela. Och vi befinner oss i en omställningsfas, kan vi väl säga. Och pandemin har ju gjort att vi har liksom fått fart på det här, så digitala har blivit ännu mer närvarande. Det digitala är inget konstigt. Det är här och det kommer att finnas och vi kommer att använda det. Tänkte, vi börjar väl att dra sig mot slut här. Vi har några minuter kvar. Jag har nästa fråga här. Egentligen skulle gå till huvudmännen då, men när kommer 28 stycken betalande besökare kunna jämställas med 28 000 icke-betalande? Oj. Vill ni vara snälla och svara på den här frågan, ska jag vara jätteglad. Det paradoxala är ju att nu, just nu detta år, så har vi ju rekordmycket betalande fysiska besökare. Jag tänker att om man är beredd att betala för någonting, så ska det ju vara så hög kvalitet att man tycker att det är värt priset. Och
jag tror att vi kommer gå in i ett kommande decennium där det kommer bli någon differentierad prislista. En del saker kommer vara upplevas som kostnadsfria, och det bygger på i vårt fall då att man har betalat via skattsedeln, och en del är en extra prislapp på. Vi kommer förmodligen påbörja onlinevisningar för skolor där man då får betala ett pris för, liksom man har betalat för att komma som grupp till museet framöver. Men vi är inte klara med den prislistan ännu. Nej, men vad bra. Tusen tack. Jag tror faktiskt att vi tar och avrundar här nu, för folk ska ju gå vidare till andra saker och koppla om sig och logga in och ha sig. Jag säger tusen tack till dig Stefan och dig Jerker för att ni ställde upp. Larissa, tack för att du fixar med frågorna här i bakgrunden. Tack till er i produktionsteamet också. Och alla ni andra som står ut och lyssnar på det här. Alldeles utmärkt. Ni får gärna återkoppla efteråt. Det går alldeles utmärkt till mig eller någon annan. Tusen tack, och så ses vi någon annan gång. Hej då. Hej då. Välkomna till spåret som har fått titeln att ge liv åt en ruin utan att bli ruinerad. Här kommer jag att berätta om mitt arbete, dels med det här experimentet med projektionsteknik, men också generellt om hur jag arbetar med att ta fram en god praxis för immersiva upplevelser. Jag jobbar på Riksantikvarieämbetet i Visby i Kulturarvsstudion som verksamhetsutvecklare. Och nu under 2020 så har jag arbetat med den goda praxis jag nämnde för immersiva upplevelser, och den finns att nå på RAÄ för museer. Syftet med det här arbetet, det har varit att bidra till att öka beställar- och utförarkompetensen för museer och institutioner. Och det här arbetet har skett både genom fallstudier och med egen prototyputveckling som har fått en namn åt det här spåret. Vad är då en immersiv upplevelse för någonting? Även om begreppet immersiva upplevelser refererar till modern teknik, så är ju inte ordet i sig modernt. Jag har letat, och första beläggen jag hittar för användning av immersivt, det är från slutet av 1700-talet. Då det används som synonym för både översvämning och nedsänkning. Det är alltså någonting som omsluter. Och en immersiv upplevelse i det här fallet, det är en upplevelse skapad med hjälp av digital teknik som är mer eller mindre omslutande. Den kan också ha varierande grad av interaktivitet eller enbart vara avsedd att betraktas. Alltså som till exempel som en 360-film som man kan titta runt i. Varför ska då museer och institutioner jobba med immersiva upplevelser? Jo, det här kan användas för att visualisera och rekonstruera det osynliga. Och man kan låta användarna få uppleva platser och föremål och skeenden som annars inte är åtkomliga. Och man kan ge förstärkta och fördjupade upplevelser. Dessutom är ju det här ett kreativt medium, så man kan ju också skapa sånt som är visuellt tilltalande och intressant, inte enbart ur faktasynpunkt. Det är ju ett ganska brett område, det här med immersiva medier, så att det har ju blivit många fallstudier. Och jag kommer att gå igenom de här teknikerna en och en, lite svepande, innan jag går in på den här projektionsbaserade upplevelsen som har gett namn åt spåret. Nu vet inte jag vad det är som händer med min dator. Det ser ut som att det ligger en bild på en bild, så det är därför jag sitter här och scrollar mellan bilderna. Men så här ser två av teknikerna ut till vänster. VR, det är väl ofta det man tänker på när man pratar om immersiva medier. Headset, man är innesluten i upplevelsen både bokstavligen och bildligen. Och sen till höger har vi projektion, egentligen dess raka motsats. Då har man inte bilden projicerad på sin egen näthinna, utan då är det runt omkring i en lokal eller på en plats. VR, virtual reality, virtuell verklighet, en omslutande verklighet, antingen helt konstgjord eller helt eller delvis baserad på verkliga miljöer och föremål.
mer eller mindre avancerade möjligheter till interaktioner, som till exempel handkontroller man kan använda för att ta och lyfta i grejer och interagera med upplevelsen. Ursprungligen framförallt använd för simuleringar inom bil- och flygindustri, sjukvård, militär verksamhet, men sedan 90-talet framförallt en teknik för att tillverka spel. Det finns ju både möjligheter och begränsningar med VR. Det jag har sett som är den stora fördelen är att man kan visualisera i stora drag. Man kan visa hela landskap och hur de har förändrats, byggnader, städer, annat som skulle vara omöjligt att bygga upp i full skala på riktigt. Och för att ge de här övergripande bilderna av förändringar över tid. Däremot så märks det att det kanske inte alltid blir helt rätt på detaljnivå, att där kan man behöva komplettera med andra medier. Till exempel när det gäller konstruktionsdetaljer på byggnader, dräkter, vapen, smycken, andra sådana här små grejer där man behöver någonting annat än de här lite grövre visualiseringarna. Ett annat problem som har kommit fram, och det är genomgående både i Sverige och utomlands, så gäller både små och stora VR-upplevelser, det är att det är svårt att få dem självgående. De visar sig ofta vara mer personalkrävande än vad man från början hade räknat med, att även om tekniken kanske verkar självgående så krävs det ändå en mänsklig guide som hjälper besökaren till rätta och administrera, hjälper till med tekniken. En annan begränsning är ju det här att man upplever en i taget instängd i ett headset, och det gör att det blir svårt med tillgänglighet för skolklasser och andra grupper. Man brukar också prata om att gamifiera, att spelifiera, och om det här möjligen kan vara ett sätt att locka nya och då framförallt yngre målgrupper till museer. Det är ju en intressant vision, men problemet är att museer har ju sällan och aldrig de resurser och kompetenser som spelföretag har, så att ja, det blir varken hackat eller malet, det blir varken ett fullfjädrat spel eller en fullfjädrad kulturarvsupplevelse. Och tittar man på undersökningar så är det ju inte heller de här digitala spelliknande upplevelserna som besökarna frågar efter på museer. Varför man nu skulle göra det på de enda platser där det finns möjlighet att se och uppleva äkta historiska originalföremål. Men troligen så kommer vi ju som med all annan teknik att se en utveckling, och den kommer att bli enklare att använda och få nya möjligheter. Så det ska bli intressant att se på sikt vad som händer med de här begränsningarna. Projektion. Det är immersiva upplevelser som är omslutande utan att vara inneslutande. Så där kan besökarna gå omkring och interagera med varann och med utställningen utan att vara begränsade av hårdvara. Gå och använda både interiört och exteriört i specialbyggda eller befintliga lokaler. De här fotona kommer från en plats i Paris, Atelier de Lumière. Det är stiftelsen Culture Spaces som bedriver sin verksamhet där. Ett nedlagt järngjuteri, 4000 kvadratmeters projektionsyta. Och de visar både klassisk konst, de här bilderna från en Klimt-utställning jag var på i februari i fjol. Och sen så är det också modern konst som visas där, som då är speciellt anpassad för projektionsmediet. Jag tycker det är intressant som konstupplevelse, och det är ju många besökare där, och att man kommer på något sätt konstnärens blick nära, att man ser andra detaljer av verken än om man betraktar en originalmålning eller en reproduktion i originalskala. Och som syns på bilderna så skapar ju besökarna sin egen interaktion. Man ser barn som springer runt och försöker fånga animationerna på väggarna, och man kan lägga sig ner på golvet och bara låta sig översköljas av konsten. Jag kommer återkomma mer till projektionsteknik när jag pratar om ruinprojektet. Jag ska ta och gå vidare med en annan teknik. AR, augmented reality, förstärkt verklighet. Och här ska jag ge exempel på ett annat franskt projekt, ett annat Paris-projekt som jag tycker att är intressant och som också lite grann föregriper Helgeands-projektet. Jag fick en del inspiration nämligen där på plats. Och det är en AR-app som finns i Saint-Chapelle, Heliga kapellet i Paris.
Den här byggnaden har ibland kallats för världens vackraste rum. Det är gotisk arkitektur när den är som allra bäst. Det är mer glasmålningar än väggar i den här byggnaden. Ursprungligen ett kapell som hörde till det kungliga palatset som inte längre står kvar. Däremot har kapellet överlevt både en fransk revolution och två världskrig, och det mesta man ser av glaset är faktiskt original från 1200-talet. Kapellet konsekrerades den 23 april 1248. Och det här kapellet är byggt i två våningar, och det är den övre kungliga våningen dit man kom genom en övertäckt gång från palatset som den här glasprakten finns. Totalt handlar det om 1113 bibliska och historiska scener. Och man behöver ju inte förstå vad man ser för att uppskatta skönheten i både glas och arkitektur, men det förstärker ju upplevelsen. Rosettfönstret man kan se här i västfasaden, det är 9 meter i diameter, och fönstren här på sidorna och i koret, de är omkring 15 meter höga. Och kapellet i sig är 33 meter långt. Så det kan ju vara svårt att urskilja alla de här små motiven. Men till exempel rosettfönstret sitter ju 10 meter upp på väggen. Och, ja, men även om en guide pekar ut motiven så kan det ju vara svårt att veta vad han menar för någonting. Och det är ju samma sak med ett guidehäfte eller en audioguide eller någon annan form av plan. Så här ser rosettfönstret ut. Det är hela uppenbarelseboken som skildras där. Så här ser det ut, väldigt detaljerade. Men kan man inte uppenbarelseboken så är det svårt att förstå vad det här handlar om. Men sedan 2018 så finns det ett enkelt sätt att både kunna se glasmålningarna på nära håll och få varenda scen förklarad. Appen Vitoz-Chapelle som har trots sitt franska namn även en engelskspråkig version i sig. Den finns att ladda ner så man kan testköra den. Den funkar alltså inte enbart på plats utan man kan också sitta och titta på fönstren på distans. Appen har utvecklats av Francis Margot som har arbetat som receptionist och guide i 20 års tid och dagligen mött besökarnas problem med att förstå den här glaskonsten och dess berättelser. Så det är ju guidens erfarenheter som ligger till grund för appen, och det är ju därför den också har blivit så enkel och lättanvänd och lättöverskådlig. Och även Frankrikes motsvarighet till Riksantikvarieämbetet har hjälpt till med finansiering och slutlansering av appen. Jag skrev ett K-blogginlägg, det finns en länk här som berättar lite mer om tillkomsten av appen. Så här ser den ut. Man kan använda den antingen i scan mode där man håller upp sin platta eller telefon mot det fönster man vill veta mer om. Eller så kan man använda det i layout mode där man då har en karta över kapellet och fönstren. Så här ser skärmen ut när man riktar det mot den här lilla delen av rosettfönstret. Och där kan man se den babyloniska skökan som kommer ridande klädd i purpur och schalakan genom öknen på odjuret med 7 huvuden och 10 horn. Och så har hon en gyllene kalk som är fylld av hennes styggelser och av hennes otukts orenligheter som det står i uppenbarelsebokens 17:e kapitel. Är det då problem med ljusförhållandena, ja, men då varnar appen att den kan inte identifiera i scan mode, så då får man använda layout mode istället. Så då har man en överskådlig plan av kapellet och alla fönstren. Man vet att man ser rosettfönstret med uppenbarelseboken, och det man kan se här i mitten det är författaren själv, Johannes, som sitter här vid människosonens fötter. Så finns det då symboler för de 7 kyrkorna i provinsen Asien som uppenbarelseboken är riktad till. De ligger i nuvarande Turkiet. Så man kan då också förstora upp bilden så man verkligen på nära håll kan se detaljerna i målningar och glas. Det är högupplösta foton som hela den här appen bygger på, väldigt välgjord både tekniskt och estetiskt.
Är man intresserad av medeltida dräkter och dräktrekonstruktion så har man säkert sett den här illustrationen från en tidig bok som har tillhört Duc de Berry. Och där kan man se 1400-talets Paris, och det här tornet som sticker upp, det är Saint Chapelle. Och man ser rosettfönstret här i västfasaden. Jag tror inte att det är dagens rosettfönster. Det kom ju in på sent 1400-tal, 1485. Jag tror att det är dess föregångare om man tittar hur geometrin ser ut. Men i övrigt så är kapellet sig ganska likt än idag. Och fönstrets placering är ju detsamma. Även om Paris är lite mer urbaniserat numera. Och med det här tvåvåningskapellet i Paris så kommer vi till ett lite närmare tvåvåningskapell i Visby. Helge Ans ruin som vi då har jobbat med för att testa projektionsteknik. Experimentets syfte det har varit att praktiskt undersöka vad projektionstekniken kan ge för att ge liv åt en plats och platsens berättelser. Och att samtidigt ta fram en fritt tillgänglig slutprodukt som kan användas och återanvändas i nya sammanhang. Att det inte bara blir ett experiment för experimentets egen skull och sen hamna det här i någon sorts digital och fysisk malpåse, utan det här ska verkligen kunna vara tillgängligt och kunna utvecklas. Fotot här är taget när vi hade premiärvisning i juni i år, 14 juni, för speciellt inbjudna gäster. Så här ser ruinen ut på utsidan. Och där vi framförallt har jobbat med projiceringarna där inne i den här västra oktagonformade delen. Alla känner ju till att det finns ruiner i Visby, men det är ju få som inte har kunskap om medeltida arkitektur som kan föreställa sig hur de här ruinerna såg ut innan de blev ruiner. Så själva temat för den här upplevelsen är att visualisera ruinens historia från det att den ursprungliga kyrkan byggdes på 1200-talet tills den blev en ruin på 1500-talet. Eller började bli en ruin, det tar ju lite tid att gå från kyrka till ruin. Samspelet mellan mänskligt berättande och digitala förstärkningar har stått i centrum för upplevelsen, och någonting annat som har stått i centrum det är ju samarbetet med Gotlands museum via Lars Krutoff som också finns med här. Så jag tänkte att Lars kanske vill säga någonting om museets medverkan. Ja, alltså det här har ju varit någonting oerhört intressant att få vara med om, därför att vi som är mycket ute och jobbar och guidar och möter museipublik, vi vet ju att ibland kan det vara svårt att med ord beskriva någonting, ett skeende eller en arkitektur eller någonting som inte är tydligt att se. Och i det läget så har det här varit ett fantastiskt sätt att få pröva på hur det är att jobba med de här immersiva upplevelserna för att skapa de här bilderna. Och det var väldigt spännande när vi gjorde den här testen som Victor pratade om. Att man såg att publiken, det var ju alla möjliga slags människor där, och de tog in det här på ett väldigt, väldigt bra sätt. Jag kommer att återkomma sen lite grann till museets del i det, men det är väl det i förstone som jag vill säga. Att ett otroligt häftigt, spännande projekt för en museipedagog och programansvarig att vara med om. För man inser vilka fantastiska möjligheter det finns. Jo, och det finns ju många möjligheter med projektionsteknik, och framförallt det här att man behöver inga fasta installationer. Man släcker projektorn och sen så tar man den under armen och går därifrån. Så det blir ju inte heller någon åverkan på ytorna som projektionerna visas på. Och det är också flexibelt, man bygger inte fast sig en permanent upplevelse på samma sätt som i en VR-värld, utan det går ju lätt att anpassa för olika grupper och olika sammanhang. Det här är insidan på ruinen, och här ser man tvåvåningskonstruktionen. Det här är nedervåningen och så är det ett hål i taket upp till övervåningen. Just den här oktagonala formen, den är helt unik både på Gotland och i Sverige. Och de här tvåvåningsplanen är förbundna via ett trapphus. Det är två trappor där på vardera sida av västväggen. Så här ser den taklösa övervåningen ut.
Och där har vi oktagonen igen från utsidan. Tänkte Lars, vill du säga någonting om själva ruinen och hur det kom sig att valet föll på just den här ruinen? Den har ju, som du berättar, den har ju en väldigt spännande arkitektur. Den bygger på Karl den Stores palatskyrka i Aachen, och den bygger på gravkyrkan i Jerusalem. Det är ju en intressant byggnad så tillvida att den är väldigt unik, och då är det också häftigt att kunna visa det. Men också anledningen till att vi valde den här ruinen, det är just att den blir ju nästan som en amfiteater. Den är ju väldigt bra, den är ju väldigt dramatiskt uppbyggd för att göra sånt här spel där man då kan flytta sig runt på väggarna. Det är ju också den ruin i Visby som har så att säga mest tak och väggar, vilket gör också att man kan projicera och få bra projektioner utan att solljuset utanför stör. Det här är ju en ruin som framförallt visas på sommaren i Visby, och då vill man ju gärna kunna visa de här bilderna när vi gör våra sommarvandringar utan att ljuset utifrån tar över. Så att det var ju syftet. Och sen är det ju så här att när vi fick förfrågan från museet så ville jag också välja en ruin som hade en spännande och intressant historia som man dramaturgiskt kunde bygga upp. För det här blir ju ännu mer, jag menar ju att göra en vandring på museet eller så, det är alltid att stå på en teaterscen. Men det här blir ännu mer av teater. Det gäller att dramaturgiskt bygga upp det här på ett snyggt sätt. Och då tyckte vi att det här var det absolut bästa valet helt enkelt. Jo, och sen experimentet. Ljus är ju både en förutsättning och ett problem när man jobbar med projektionsbaserade upplevelser. Och vad som kan bli kostsamt när det gäller projektion, ja, men det är ju själva projektorerna om man ska ha extremt ljusstarka sådana. Så en viktig del i experimentet har ju varit att hitta fram till en lägsta acceptabel teknisk och därmed också ekonomisk nivå. Det här är ju en ganska mörk ruin, men det är ju ingenting som hindrar att man även visar projektioner på andra platser, kanske under bar himmel. Och att man då väljer en tid på dygnet och året och det är mörkt och kanske ja, nattmörkret blir en del av själva upplevelsen. Sen kanske man också ska fråga sig, ja, men vad är syftet med projektionen? Räcker det med en urfyllbar bild från en enklare projektor? Eller ska man göra en stor fet ljusshow där man verkligen behöver en professionell projektor? Första experimentet vi gjorde, det var med en ganska svag projektor på 5000 lumen. Den tillverkas inte längre, men när den köptes in så gick den på 17,5. Och den här projicerade bilden, det är för övrigt en detalj ur korfönstret i Lye kyrka på Gotland. Den är ju gjord i fullt dagsljus, ingen mörkläggning i ruinen. Och jag tycker det är ju ändå en fullgod bild. Om jag vore en ensam guide och var där med en grupp på 10 personer, ja, men då skulle jag tycka att ja, men det här är gott och väl. Om jag använder det här för att illustrera ja, men medeltida kyrkor och deras fönster och medeltidens teologi och vad jag nu vill prata om. På tal också om ljussvaga projiceringar på Petersgården förra sommaren, så provade deras dåvarande arrendator på att använda en portabel specialkonstruerad projektor. Och den kunde både visa bilder och film och även spela upp ljud och musik. Och ja, så där ser ju resultatet ut. Och ja, men det där räcker ju egentligen som illustration om man pratar om gårdens ägare, om just det här paret och vad de hette och under vilken tid de levde och vad de gjorde. Sen har man ju en levande guide som står bredvid, och i den här upplevelsen på Petersgården ingick ju också musik som satte en stämning, en tidstypisk stämning i rummen, och även dramatiserade uppläsningar utav brev. Så det där är ju också någonting att fundera, att ja, men vad är projiceringens roll? Är det det som är hela showen, eller är den en del i ett annat sammanhang? Det är ju inte bara i nutiden som man försöker att få effekter av att visa projiceringar i mörker. Det här är den äldsta avbildning jag har hittat av en projektionsbaserad immersiv upplevelse med en tidig Laterna Magica från första hälften av 1400-talet.
Om man läser texten här så står det att det är en apparentia nocturna ad terrorem videntium. Det är en nattlig uppenbarelse för att skrämma betraktaren. Så det här med att man ska visa spöken nattetid, det förstod man även på 1400-talet. Projektorn är väldigt simpel. Det är en lykta, det sitter ett ljus där, sen en konkav spegel för att reflektera ljuset och sen en öppning med en bild av den här hondemonen på ett transparent material och så en skorsten med tanke på ljuset på lyktan. Nu ville vi ju verkligen testa ruinen och dess möjligheter från Riksantikvarieämbetets sida, så vi valde att mörklägga den och göra lite specialanpassningar. Så för att blockera ut det inkommande ljuset från den taklösa östra delen, då använde vi ett moltontyg som täckte över öppningen. Och över hålet i taket så satte vi upp ett depåtält. Och sen för att mörklägga fönsteröppningarna så använde vi specialbyggda måttanpassade träramar med brandskyddat stretchtyg på, som då också fick kompletteras med moltontyg på baksidan för att få det ännu mer ljustätt. Så där såg tältet ut ovanför ljushålet. Ser vi också projektorn. Och det fanns en del mindre fönsteröppningar som vi också har blockerat. Sen fick vi fästen för högtalare och annat specialtillverkas med hänsyn då till ruinen och dess bevarande. Den immersiva upplevelsen, den består av många separata delar, för vi ville ju, som jag nämnde tidigare, göra någonting som var flexibelt och gick att återanvända. Antingen i ursprunglig form eller i helt nya kombinationer. Här har vi en projicerad guide som står och berättar om en likaledes projicerad modell av kyrkan. Och den är animerad och roterar allt eftersom guiden berättar. Den här digitala 3D-modellen, den är baserad på en fysisk 3D-modell som finns hos Skottlands museum. De här modellerna byggdes någon gång på 70-talet och de är nu på långtidsförvaring i museets magasin. Den vänstra, den som är närmast i bild, är den första kyrkan från 1220-talet. Och den sen medeltida kyrkan sen till höger, den är mer stängda, som förstördes mer eller mindre i en brand 1511. Så då lät vi museets fotograf ta en massa foton runt om på de här modellerna som sen pusslades ihop i Reality Capture till digitala 3D-modeller. Så det här blev ju också ett sätt att visa att ja, men de här gamla 3D-modellerna från 70-talet går faktiskt att göra digitala 3D-modeller av idag på ett relativt enkelt sätt. Så här ser det ut. Vi satte in en fysisk person där också i modellen för att få lite storleks, alltså få proportionerna och storleken på kyrkan. Man kan ju också visa annat. Man kan visa kartor, ritningar, bilder. Lämpar sig bra också för att förklara osynliga konstruktionsdetaljer. Här har vi Karl den Stores palatskyrka i Aachen som också har oktagonform. En annan kyrka som också har oktagonform, det är gravkyrkan i Jerusalem. Så frågan är om kanske inte den allra första inspirationen till de här åttkantiga kyrkorna kommer därifrån. Någon korsfarare eller pilgrim som tyckte att det där var en häftig konstruktion och ville bygga någonting liknande hemma. Det fanns ett sofistikerat uppvärmningssystem via en hypokaust inne i Helgeands ruin, eller man kanske ska säga Sankt Jakobs kyrka innan den blev ruin. Och vi lät en animerad film illustrerade stenarna. Här finns ju på plats i ruinen. Jag vet inte, Lars, om du vill säga någonting innan jag visar filmen. Nej, men jag tycker att just det är de där detaljerna när man är ute och berättar om någonting, att försöka beskriva ett hypokaustsystem eller hypokaustsystem när man inte har något egentligt att visa upp. Vi har golvstenar med de här utsläppshålen och det är det vi har. Och det är just i ett sånt här läge som jag tycker är så fantastiskt att kunna ha med. Nu gjorde vi en sån här stor föreställning, eller vi ska kalla det, med massor av
av delar. Va? Men det här är en typisk del som man sen kan ta med sig och visa när man går runt med en grupp och bara visa den här delen. Så att det är ett väldigt bra exempel på hur jag ser att det här kan användas på ett väldigt lämpligt sätt. Ja, det blev ju en animerad film utav uppvärmningen också. Hålet det här är ju hålet i stenen som vi såg innan. Jo, så ser det ut. Så då kan man ju koppla ihop de där stenfragmenten med det som en gång var. Ja, och så falsen då för vattenlåset för att hindra rökgaser från att komma upp. Sen så behövde ju naturligtvis ruinen få ett rosettfönster. Det såg ju lite tomt ut där på västväggen. Dels för att skapa en känsla av en medeltida kyrka och dels ur mörkläggningssynpunkt. Men som synes där har vi den svaga projektorn och foto som projiceras på väggen. Även med ljus som kommer in här från fönsteröppningen så är det, tycker jag, ändå en acceptabel bild. Men vi vill ju gå ett steg längre på Riksantikvarieämbetet, så vi gjorde en ljuslåda av furuplywood och MDF-skiva med 7 stycken ljuskällor, fjärrstyrda. Så det går ju att dimma upp och dimma ner, antingen alltihop eller en och en. Fönsterrutorna blev då printade på opak 4 mm akryl. Och sen då blev det också ljuskoppar. Så ljuskällorna måste ju en bit från fönsterrutorna, så det blev murarhinkar från Biltema. Och sen då en väderskyddad låda på baksidan. Så här ser det ut. Nu fanns det ju inga spår utav det ursprungliga glaset, så att där utgick jag från ett fönster med sexfaldig geometri i Klinte kyrka på Gotland och hämtade motiven därifrån. Man ser ju det på fönstret där att det har varit sex geometri på det, och då har det väl antagligen funnits ett mittmotiv och så sex sidomotiv. Så där har vi det. Vi har David med harpan, Guds lamm, Kristus som smärtomannen och så 4 ärkeänglar runt omkring. Så det kan man ju använda som utgångspunkt för att prata om medeltida tro och kyrka. Så där ser det ut när monteringen är på gång och också när det blev insatt i det tomma hålet. Men sen var det också viktigt att involvera guiderna. Guider och museipedagoger, de kan ju konsten att berätta. De känner sin publik, de känner platsens historia. Så därför hade det varit viktigt att använda den kompetens som redan finns. Här håller vi på. Jag tror att nunnan i fråga finns med i publiken just nu. Så att där är hon i fysisk form och blir inspelad mot en green screen, och där är hon som en ande från det förflutna som plötsligt har uppenbarat sig i trappan för att berätta hur det var när nunnorna från Solberga kloster fick flytta och tillbringade tid i den blivande Helgeandsruin. Jag vet inte, Lars, har du mer att berätta kring det här? Nej, men just det här att det är också så att när man gör en sån här grej, så jag fick uppdrag då från museet att skriva ett manus till det här. Och där gäller det att tänka lite annorlunda när man skriver ett vanligt guide-manus. För man måste ju få in de här olika delarna, man vill gärna berätta på ganska kort tid och så vidare. Så att det är ju en utmaning att sitta och verkligen tajma in allting som ska ske och försöka få det här, som sagt var, redan man skriver det dramaturgiskt. Och det får ju aldrig vara så att tekniken kommer i vägen för de duktiga berättarna. Om man har guider som är vana att stå inför en museipublik och sen ska de plötsligt stå inför en green screen, då gäller det också att tänka till så att det blir naturligt. Och det gäller att tänka till tidigt, för kanske det är så att guiden ska vända sig åt ett speciellt håll där vi kommer att projicera någonting annat som guiden pratar om, och kanske peka på någonting som inte finns
och så vidare. Och det där kan störa ut, tror jag, lite grann berättandet. Så det gäller att vara väl förberedd och att man kan göra det här på ett avslappnande vis. Så att inte det som i grunden är så fantastiskt bra, nämligen duktiga guider som berättar, att det inte, så att säga, tas bort på grund av tekniken, utan det ska ju fungera på ett bra sätt ihop. Och det tar en stund att göra allt det där, men det blev också ett, i det här fallet tycker jag, ett väldigt bra resultat. Så vi visade med att utan att lägga ner sig jättemycket tid på det, att vi faktiskt kunde göra det på ett väldigt bra sätt. Jo, ja, men premiärvisningen, då bjöd vi in aktörer som på olika sätt är kopplade till ruinen. Naturligtvis då Gotlands museum och Riksantikvarieämbetet, men också Statens fastighetsverk, Visby stift, Region Gotland, Gotlands guideförening och Go Gotland. För det är många som använder sig av ruinerna för event av olika slag. Det är ju en stämningsfull miljö för inte enbart guidningar, det kan ju vara bröllop och rent moderna sammankomster. Och vi fick ju positiv respons framförallt från guideföreningen. Det var ju många som såg möjligheterna med det här just som ett sätt att förstärka guidningen och guidens berättelse. Och just det där att ja, men skapa en stämning, skapa en känsla och samtidigt också ja, men få ut helt enkelt mer kunskap om hur det en gång kan ha sett ut och låtit i ruinen. För att ljud och musik, det var ju också en del av upplevelsen. Tidstypisk sång också från Torstuna missalet, Kyrie eleison, vindljud, ljud av en mässa, en rekonstruktion av en medeltida mässa från Ändre kyrka. Och det är klart, det här kan man ju bygga på med ännu mer. Man kan ju elda på med rökelse för att få ännu mer atmosfär. Och det går ju att vidare utveckla på så många olika sätt och på så många olika spår. Sen kommer vi till det här med kostnader och arbetsinsatser, att det blir ju alltid en fråga, ja, men vad kostar det? Nu var det så att det mesta av den tekniska utrustningen som vi använde, den fanns ju redan på plats på Riksantikvarieämbetet. Och det här med köp och, eller hyra av utrustning, det blir en oundviklig kostnad för de flesta som vill skapa projektionsbaserade upplevelser. Fördelen här det är ju att det går att hyra. Vi gjorde ju så att vi hyrde in en projektor. Om vi tittar på en av de här tidigare bilderna där man ser hela ruinen. Vi hade ju projiceringar på flera väggar, både på den här västväggen men också på sidoväggarna. Så vi använde ljussvagare projektorer på sidoväggarna och sen en riktigt stark professionell projektor för centralväggen, så att den hyrde vi in från fastlandet och hyrde den 2 dygn och sen skickade tillbaka den. Så att det är ju väldigt smidigt och ett enkelt sätt att komma igång. Men det är ju inte tekniken i sig som är den tunga delen. Att börja vi summera timmar så är det ju att ta fram allt det här grundmaterialet som har varit den tunga delen. Det är ju allt arbete med manus, bildmaterial, formgivning, samspel. Det finns ju också animerade inslag i den här upplevelsen som har tagit tid att göra. Så där får man väl också sätta sig ner om man vill göra en sån här upplevelse och tänka att ja, men vad är det vi vill visa? Vad har vi för material redan nu? Ja, men guiderna har ju färdiga berättelser. Det finns bilder, det finns foton. Att vad har vi? Vad behöver vi komplettera med? Och så ja, men väljer man att göra en animation ja, men som för att förtydliga hypokosten, ja, men då säger man att det här och det här vill vi ha och sen bestämmer antal timmar med en extern utvecklare. För den som är intresserad av tekniken så är det här som har använts i Helgeandsruinen. Videoserver, 6 stycken videoutgångar, 10 ljudutgångar, watchout. Styrts via WatchNet, fjärrstyrning via telefon eller platta. Och då är det ju en proffsprojektor och sen då de här lite svagare projektorerna. 4 högtalare, ljuslådan jag har visat. Också lite belysning i trapphusen. Också lite belysning på golvet för att simulera det här ljusspelet när solen faller in genom
färgat glas. Och sen måste man ju fästa det i någonting och sen också då alla mörkläggningstygerna. Sen vad kan det här ge för någonting? Ja, men det ger ju ett extra lager av information som inte kräver fasta installationer. Hjälpmedel för guider. Det vi kan se här på väggen, det är en själavägningsscen från Vamlingbo kyrka som också ingick som animerad i upplevelsen där man ser vågskålarna knarra och vingla när det avgörs. Ödet för kejsaren Henriks själ. Enkelt att komma igång med hyrd utrustning, estetisk, suggestiv upplevelse, flexibelt samspel mellan plats, bild, film, ljus, ljud, musik. Lätt att modifiera, anpassa, utöka och förändra. Om jag ska sammanfatta det här så är det väl så att ingen immersiv upplevelse oavsett teknik blir bättre än sitt innehåll och sin berättelse. Använd befintlig kunskap, guidernas, museipedagogernas kunskaper. Återanvänd och använd befintligt källmaterial. Ofta hade ju gjorts fotodokumentationer som går att återanvända. Och det kan som här också finnas fysiska modeller som går att använda. Planera långsiktigt för utveckling, användning, återanvändning. Använd tekniken som en bärare av information och berättelser. Och välj den efter vad som bäst passar platsen och berättelsen. Och våga experimentera och våga dela erfarenheterna från experimenten. Till exempel i gruppen Immersiva medier på Facebook. Är det några frågor eller Lars, vill du säga någonting mer här? Men jag kan ju fylla i lite grann med vårt perspektiv innan vi tar frågorna snabbt. Då, att vi hade ju en fördel med den här ruinen att vi hade ju mycket kunskap innan och guiderna hade sina berättelser och så vidare. Och det var jättebra. Och det gäller, tycker jag, att hitta de här platserna eller de här där det finns ett tomrum att fylla med den här tekniken. Att man använder det på rätt ställe så att man verkligen kan förhöja på ett snyggt sätt, att det inte bara blir för teknikens skull utan att där man verkligen kan använda den på ett bra sätt. Och när vi skrev manet så skrev jag det medvetet på vissa plan så pass övergripande vad det gäller kyrkokonst och så vidare, så det blir väldigt lätt att ta med sig en del av det här ut på fler ställen. I andra ruiner när vi går och berättar så kan vi ta med oss delar av det här. Så det är så att, som Victor har sagt, inte fäst på ett ställe utan du har gått och använt det på andra ställen. Och det är så vi kommer att vilja använda det här framåt också. Och ha med oss en liten projektor kanske och kunna visa delar av det här. Och så just att man inte ska vara rädd att pröva, för att nu när vi har fått pröva för Gotlands museum, det är en fantastiskt intressant kreativ process att göra det här och få se resultatet. Och det ger verkligen en dimension till museipedagogiken att jobba med det här. Man kan få ut väldigt, väldigt mycket av det om man använder det på rätt sätt. Så det är väl det jag vill lyfta, just att har ni möjlighet så är det här verkligen saker som man ska börja undersöka och jobba med. Men framförallt de sista månaderna också när vi ser att mer och mer blir digitalt, så är ju den här tekniken också fantastisk för att kunna visa på ett häftigt sätt saker man vill berätta. Så det är väl det jag har att säga. Och om man vill läsa mer så finns det ett blogginlägg. På K-blogg finns det ju en egen avdelning för digital förmedling, så att där kan man läsa mer om hela arbetsgången från idéstadiet till att vi hade premiärvisningen. Och det går ju också att kontakta mig om det är några funderingar kring utförandet. Vi har ju lite tid över och det är avsiktligt, för att jag skulle också kunna visa flera av de här animationerna vi har använt i upplevelsen. Om det inte är någon som har några frågor nu. Inte det. Nej, men då går jag ur den här presentationen och sen kan jag visa hur kyrkan såg ut. Jag delar skärmen och där har vi den roterande 3D-modellen. Och den går ju också att stoppa
stoppa om man till exempel står och guidar och vill berätta om någon speciell detalj, och sen kan man låta den snurra vidare. Sen så har vi också själavägningen. Viktor, vi kan inte riktigt se det som du visar för oss nu. Vi ser bara ikonerna för... Du ser bara ikonerna. Det står alltså... filmen visas... Aha. Vi hör ljudet också, ska vi säga. Men... Ja, det var ju märkligt. Är det någon... Det är ingen som vet... Men vi har en fråga från chatten här. Kajsa Lindfors undrar, hur lång projekttid har ni använt från idé till färdig produkt? Vi börjar ju innan jul med det här, så att det är ju ett halvår. Och det är ju den tiden det har tagit, och det har ju dels varit det här med att ta fram manus, ta fram källmaterial, men det har ju också varit kontakt med externa utvecklare, flera tester på plats i ruinen. Men sen också nå ut med information, marknadsföring, att göra ett event utav det. Så att man får nog räkna med den produktionstiden. Nu är ju det här en ganska detaljerad upplevelse. Vi har ju sett att du har gjort mängder med sådana här små filmer. Man kan också se dem i själva blogginlägget. Syns det nu? Här kan man också se en 360-film av hela upplevelsen. Och här kan man även se... Nej, tyvärr. Vi ser inte. Ni ser ingenting. Men länken finns i alla fall till K-blogg, så där kan man gå in och titta. De medeltida kalkmålningarna är ju väldigt dramatiska, så de lämpar sig bra för animationsmediet. Och klart att där har det ju blivit en del bollande fram och tillbaks med externa utvecklare och... jag har gett dem bakläxa flera gånger för att inte demonerna lät tillräckligt demoniska. De var alldeles för pipiga, det lät inte alls som röster från avgrunden, så det fick de göra om några gånger. Man kan ju också på ett kul sätt leka med de här delarna. Vi har den här Kung Henriks själavägning från Vamlingbord, och som vi har den bilden, men att då animera den så att den rör sig också. Sen hade vi på slutet, när den skulle försvinna som bild, så hade vi, istället för att den tonades bort, så hade vi små jävlar som kom fram och knackade så att det såg ut som putsen ramlade ner och att den försvann på det viset. Så det var också ett häftigt sätt att kunna leka med de här bilderna och göra det, lägga en komisk aspekt på det hela, så att säga. Det är ingen som ser skärmen nu heller. Nu ser vi den, Viktor. Det var bra. Vi behövde prata lite fint med demonerna för att de skulle framträda. Producent Björn här igen. Om du klickar upp chatten, Viktor, så har du lite frågor från tittarna. Ja. Jag försöker att komma åt chatten. Jag kan hjälpa till att läsa högt här. Till att börja med så Lars Lundqvist, hur många timmar totalt och totalkostnad? Sen Lina Atolla, hur är det när man arbetar på det här sättet i offentliga rum? Har ni behövt tillstånd från kommunen eller liknande? Snickeriet är på Riksantikvarieämbetet. Viktor, berätta gärna om projektgruppen och vilka kompetenser som har varit inblandade. Och sen Ulrika Odenius. Hej, tycker bra om museet på Ven har en projektion som invigs i sommaren. Inte lika stor som det vi har sett. Men väldigt fin, finansierad med hjälp av Region Skåne. Ja, det läst.
Så det var där de har skrivit, och så ska inte jag störa längre. Mm. Jag kan ju ta det här. Ska jag ta det här med tillstånd? Det är ju Statens fastighetsverk som har ansvaret för ruinerna i Visby. Så att de har ju varit med och varit väldigt positivt inställda. Och som sagt var så är det ju så snyggt gjort det här från snickeriet Per och Ebb framförallt. Så att det har ju inte, absolut inte varit någon åverkan på byggnaden naturligtvis. Utan man har byggt väldigt bra och snillrika saker till det här. Men det så är det ju att man kan behöva tillstånd i såna här historiska byggnader. Ja, när det gäller teamet i övrigt, då är det ju kulturarvsstudion på Riksantikvarieämbetet. Så att de teknikerna som har varit inblandade där, det är ju utställningstekniker och ljustekniker som har gjort det här jobbet med ljuslådan och uppsättning av projektionsutrustningen och mörkläggningen och det här praktiska, de här praktiska tekniska delarna. Själv har jag väl varit lite av en projektledare i det här och framförallt dokumenterat projektet och också kommunicerat med de som har gjort de externa bitarna. Det vi har köpt externa tjänster för, det är ju animationsbitarna, för det fanns inte internt på den här nivån. Och när det gäller totalkostnad där, då hade landat på omkring 120 000. Om det då är mycket eller lite för en sån här upplevelse, ja. Med tanke på att det här är någonting som kommer att kunna användas under lång tid framöver och i många olika sammanhang, så tycker jag inte att det är helt orimligt. För då är det animation av kyrkmodellen, det är animation av själavägningen, det är animation av demonen som kraschar väggen, det är också animation av kyrkans skyddshelgon, den helige Jakob som kommer vandrandes med sin pilgrimsstav. Allt det finns som sagt var att se på bloggen. Så jag tycker att nej, det är inte särskilt mycket pengar med tanke på innehållet i det. Och det är också någonting som är tidlöst. Det här är ju inte gjort för ett speciellt event, utan ja, men medeltiden har ju redan varit. Den kan ju knappast bli passé. Sen när det gäller hyra av projektor, ja, det gick också på cirka 120 000 med transporter från fastlandet och annat. Sen är det ju, ja, men priset sjunker ju. Om man ändå hyr en projektor, då kan man ju tänka att den kanske ska sitta uppe i en vecka eller i en månad. Så då blir det ju väldigt billigare per dygn än om man tar för ett enskilt event. Så det där måste man ju shoppa runt lite grann och se, ja, men vad man vill ha och vad man behöver. Och också att kunna utnyttja tekniken max när den är på plats. Nu är det lite speciell situation också med de här öppna ruinerna sommartid i Visby, att det kanske inte är så bra ur skyddssynpunkt att ha en svindyr projektor som är uppe där dygnet runt. Sen när det gäller arbetstimmar, det är lite svårt att uppskatta. Ja, men det här har ju gått in i mitt arbete generellt med god praxis också. Men Lars, timmarna från museet, hur mycket har ni lagt ner där? Ja, om vi läknar ihop det med det vi har jobbat fram vad det gäller historiken, till att vi har haft våra guider som har läst in det här till manuskrivande och så vidare, då hamnar vi på ungefär 50 timmar från museet. Så det är där det ligger från vårt håll. Jag kan svara på en fråga i chatten. Ja, vi har haft med en superhumanist som sitter här i Överkalix. Jag är utbildad inom både arkeologi och religionsvetenskap, så att jag har ju stått där för faktagranskning och ta fram grundmaterial där. Nu har ju fokus legat väldigt mycket på teknik här, men egentligen så är det ju inte tekniken som är grejen, utan det är ju innehållet. Det syns om man går in och tittar på K-bloggen, så finns det ju också med den här filmen från mässan i Ändre, där man kan se en del av en medeltida mässa framträda på väggen. Ja, men det viktiga här, det har ju varit att berätta en bra historia, inte att sätta upp utrustningen. För mycket teknik och praktik, jo, det kan bli det. Nej, men det är svårt att hitta balansgången där. Det här är ju en del i
en god praxis. Så att det är ju många som frågar efter det här med tekniken. Ja, men hur är det gjort? En del av det här, det har ju varit att avmystifiera tekniken. Och det var ju den spontana reaktion jag fick från många av guiderna. Att är det så här det ser ut? Ja, men man har en lite luddig uppfattning om det här med projektion. Och ja, farfars diabildsprojektor. Men sen vet man inte mer. Att man vet inte vad det är, hur det ser ut på plats. Så det är väl kanske där det har hamnat väldigt mycket fokus på tekniken. Och jag funderar, du som skriver i chatten, Anna Hemmingsson, att är det något speciellt du skulle vilja veta mer om när det gäller den icke-tekniska biten? Jag tycker medan vi väntar kan det också vara väldigt viktigt att poängtera att det här är ju ett stort projekt för att testa vad man kan göra. Så att det behöver inte betyda att man ska visa en lokal att man måste göra allt det här. Utan har man en spännande berättelse så kanske det är en projektion man ska ha för att förstärka någonting man vill berätta och så vidare. Det här är ju gjort stort för att visa vad som går att göra, men det är ju inte kanske så många museer kommer att jobba med den här tekniken, utan man kommer plocka någon liten del som man är intresserad av att jobba med. Ja, tiden börjar vara ute för den här presentationen, men jag går ju att nå via Riksantikvarieämbetet och jag jobbar ju vidare med god praxis och experiment och fallstudier, så att jag tar ju gärna in synpunkter på det här, ja, men som en hjälp att göra praxisen ännu bättre och ännu mer tillgänglig. För det blir ju lätt att jobba man med en sån här upplevelse, ja, men man snöjar in sig på det man själv jobbar med och att man kanske tappar bort bitar som kan vara intressanta för andra. Om ni nu vill vara med på huvudspåret så kommer det att fortsätta i en annan sändning, så att ni måste gå ur det här spåret och sen hoppa över till Visbyspåret för att komma till avslutningen. Ja, och nu har det blivit dags att möta panelen som vi har med oss idag. Och vi ska ha Camilla Karlberg, avdelningschef för förmedling vid Moderna Museet i Stockholm. Ja, vi har med henne. Och sen ska vi också med oss Mats Persson, museichef på Marinmuseum i Karlskrona. Hej. Och Niklas Ulvebrand som är verksamhetsutvecklare vid Sala Silvergruva och Andreas Volmer som är marknadsansvarig vid Sala Silvergruva. Har vi med oss er? Ja, hej. Och Gunhild Eriksson, avdelningschef för värdskap och fastighet vid Tekniska museet i Stockholm. Hej, hej. Elin Lydahl, vd för Tom Tits i Södertälje. Kanske. Ja, du är med. Och där ser jag dig också. Vad fint. Välkomna panelen. Och vi har pratat om nämnt chatten här. Ni i panelen får gärna vinka om ni vill komma in i någon annans del. Om ni har någon fråga till någon av de andra. Och sen ska vi ha en diskussion i slutet. Och ni andra får ju dela med er då i chatten om ni har frågor till dem, till panelisterna. Ja, varmt välkomna. Jag skulle vilja börja med att vända mig till Camilla. Camilla Karlberg på Moderna Museet. Du var ju med i samtalet som vi hade i juni där när ni stod inför sommaren. Så du får gärna berätta lite hur det har gått och vad ni tar med er inför hösten. Tack så mycket Lina och tack för inbjudan. Väldigt roligt att vara med här. När pandemin drabbade oss så fick vi stänga museet där någon gång i mars. Och all verksamhet avbröts förstås. Och som så många andra våra museikollegor så fick vi ju uppfinna oss själva på nytt och bli digitala på ett sätt som vi aldrig hade varit förut. Vi gjorde det ganska enkelt, ganska enkla lösningar. Vi filmade guidade visningar av verk i vår samling med mobilkamera. Vi gjorde quiz som vi publicerade på Instagram, en sorts frågesport kring konst. Vi lät våra värdar i filmer reflektera över en aktuell utställning i museet. Med det sagt var det inte alltid enkelt, för att börja arbeta med en helt ny teknik för våra pedagoger innebar många utmaningar. Men
Men det som var positivt var ju att vi märkte hur mycket publik vi kunde nå plötsligt via de digitala medierna. Det blev ju tusentals istället för ett 20-tal deltagare i våra visningar. Så det var väldigt kul. Men vi öppnade ju vårt museum igen i juni. Och då så tänkte vi att nu vill vi ha verksamhet igen för publik på plats, men vi vill inte ha den inomhus. Vi hade faktiskt ett förbud för oss själva att ha publik aktivitet inomhus. Så vi bestämde oss för att genomföra saker utomhus istället. Nu skulle jag gärna vilja gå till min funktion på min PowerPoint. Jag kan få det till en fullskärm, men där är det en grön ruta där det står att jag är screen sharing, så att jag funderar på hur jag ska kunna komma till Du ska trycka F5 för att göra det här. F5. Mm. Ja, det funkar inte just nu. Har ni något annat tips på vad vi ska göra? Här nere kanske. Funktion F5 är vad jag får höra. Nu fungerar det i alla fall. Toppen. Nu fungerar det. Ja. Vi bestämde oss alltså för att flytta ut vår publika verksamhet utomhus. Och vi har en lyckosam placering av Moderna Museet eftersom det ligger på Skeppsholmen i Stockholm. Och för er som inte har varit där så kan jag bara kort säga att Skeppsholmen är en väldigt vacker grön ö, som en liten skärgårdsö som ligger mitt inne i stan. Och vi var också medvetna om att många svenskar skulle stanna hemma under sommaren. Många stockholmare skulle vara kvar i stan. Och då tänkte vi att det här försöker vi göra till en sommar då man inte bara upptäcker Moderna Museet utan då man upptäcker Skeppsholmen. Alltså vi försökte att locka en helt ny publik som vi skulle introducera till vårt museum och platsen där den ligger på. Och vi bestämde oss också för att rikta oss speciellt mot barn och familjer den här sommaren för att finnas där för alla de barn som skulle bli kvar i stan. Så att vi planerade vår verksamhet dels för vuxna genom att visa de utomhusskulpturer som vi har som tillhör museet men som finns placerade ute på Skeppsholmen. Små grupper beslöt vi oss för, max 15 personer, men de är rundvandringar utomhus och skulpturvisningar. Vi fortsatte också med de digitala visningarna via mobilkamera under sommaren för vuxna. För barn och ungdomar så satsade vi som sagt lite extra. Vi hade två parallella program för barn och ungdom utomhus. Och den ena kallade vi för en god idé. Och den var nära knuten till en aktuell utställning i museet med den amerikanske konstnären John Baldessari. En god idé-projektet gick ut på att vi tillsammans med några sommarjobbare från Stockholms stad och våra egna konstpedagoger ordnade en typ av ganska fria aktiviteter utomhus. Det innebar det som vi kallade för gerillaodling. Vi odlade alltså olika grönsaker, gurka och grönkål och så vidare i lådor utanför museet. Och vi hade också lite enklare verksamhet i form av måleri och tryck och teckning ute på vid de här odlingslådorna. Vi satsade väldigt mycket där på att nå ut till grupper som rent geografiskt befinner sig lite längre ifrån Skeppsholmen, som kanske finns i Skärholmen, i Södertälje och i Rinkeby. Så vi ordnade dagkollo i samarbete med Läsfrämjandet, där barnen och ungdomarna kom ut till Skeppsholmen, tog del av gerillaodlingen, fick skapa själva och också titta på utställningen. Men våra konstpedagoger åkte också iväg till de här platserna för att berätta om vår verksamhet. Vi hade också ett samarbete med Fryshuset i Skärholmen och Stadsmuseet. Och
som sagt, målet var att sprida kunskap om vårt museum, om vår plats och att peppa och att få ungdomar intresserade av att skapa själva. Sedan hade vi också sommarlovsprogram som vi har varje sommar. Men den här sommaren så bestämde vi oss för att satsa på att hålla ihop familjer, låta dem vandra utomhus och göra jordkonst på Skeppsholmen och på Kastellholmen som är en ö som ligger bara nästintill. Och jordkonst är en typ av konst som uppfanns av amerikanska konstnärer framförallt på 1960-talet. Man ville göra en konst som inte gick att köpa och sälja, som inte var kommersiell överhuvudtaget, som inte gick att samla på. Och då bestämde man sig för att göra konst ute i naturen med naturliga material. Med material man fann på platsen eller med väldigt enkla andra naturmaterial som man kanske tog dit. Den här jordkonsten organiserade vi på så sätt att publiken, familjerna, kom till Moderna Museet och utomhus och träffade de en konstpedagog som kort introducerade till vad jordkonst är för någonting, vad man kan göra. Familjerna fick en picknickfilt, de fick ett litet kit med fina stenar och annat material, de fick en vattenkanna. Och sedan så fick de gå ut på Skeppsholmen och göra jordkonst var de hade lust. Och den här bilden visar vad man kan göra med en vattenkanna på torrt grus. Det blir ju som en bild när man bara står och snurrar runt med vattenkannan i handen. Och så, här är ett annat exempel på jordkonst som gjordes på Skeppsholmen i sommar. Och när man hade gjort klart sitt konstverk så kunde man, ifall man ville, ladda upp den på Moderna Museets Instagram-konto och visa vad det var man hade skapat. Så här med snäckor och fina stenar så blev det fantastiska resultat. Många jättefina bilder laddades upp på Instagram. Och när vi ser tillbaka på vår sommar så kan vi ju lätt konstatera att vi hade inte alls någon stor publik. Det var ju mycket, mycket färre än vad det brukar vara. Vi brukar ha många utländska turister. De var naturligt inte här i år. Men det som var glädjande var att vi fick en ny publik. Vi hade flera grupper som inte hade varit hos oss tidigare. Så till viss del så lyckades vi med vår ambition att uppmuntra till att upptäcka Skeppsholmen och till att upptäcka Moderna Museet. Den här sommaren av hemester och stanna hemma kategori. Det var ungefär det jag hade tänkt att berätta just nu. Jättetack Camilla Karlberg. Jag tänkte bara fråga er, ni har ju haft mycket fokus just på utomhusverksamhet. Hur tänker ni, hur resonerar ni nu inför hösten när det kanske blir lite kallare och svårare och man måste komma in och ja, hur planerar ni nu? Nu planerar vi faktiskt att återigen vara tillbaka inomhus med verksamhet. Men vi kommer att göra den i en mycket mindre skala än normalt. Vi kommer att öppna en utställning i oktober med konstnären Alberto Giacometti. Då har vi beslutat att sälja biljetter i slotter. Det har vi inte gjort förut, men det är ju för att begränsa antalet besökare i utställningen. Vi kommer att dela våra skolklasser så att det blir två mindre grupper. Vi kommer att försöka att minimera, göra allting, men göra allting i mindre skala istället i år. Kommer ni återgå till liksom gruppvisningar och hur kommer det fungera? Det har vi beslutat att göra. Vi kommer framförallt under den här utställningen med Alberto Giacometti så har vi beslutat att efter stängningstid erbjuda möjlighet för bokade grupper att komma och se utställningen. Så då kan man ta antalet personer i utställningen samtidigt nere och man kan ha ett begränsat antal platser. Så att vi är säkra på att man kan hålla den fysiska distansen mellan varje deltagare i visningen. Så tänker vi.
Vi får själv återkomma. Jag tänkte bara se, har det kommit in någon fråga till Camilla? Ingen fråga till Camilla än så länge. Däremot så har vi fått en person som har delat en upplevelse här. En av de första sakerna vi gjorde var att inventera vad vi redan hade och göra en sida för det på museets hemsida. Besök museet digitalt var ett tips, eller en erfarenhet. Fortsätt gärna att dela vad ni har varit med om under den här sommaren av hemester. Jag skulle också passa på att skicka en liten fråga till alla som tittar. Vi har ju efterlyst er historia, men ni ska få en specifik fråga här. Vilken är den viktigaste lärdomen som du tar med dig från den här sommaren inför mötet med publiken i höst? Jag skriver den frågan i chatten, men ni får jättegärna svara på den. Det vore roligt att höra vad ni har att säga. Vi går vidare. Mm. Då tänkte jag vända mig till Mats Persson på Marinmuseum i Karlskrona. Vi hördes ju också där i juni när ni stod inför att öppna. Och ja, då hade ni en smittskyddssköterska som hade gjort rond hos er. Exakt. Ja. Och vad har ni tagit med er av, ja, men vi har tagit med oss, vi har tagit med oss mycket av erfarenhet från den här sommaren. Precis som du sa så gick vi igenom hela vår anläggning tillsammans med smittskyddssjuksköterskan innan vi öppnade. Vi öppnade dessutom i två etapper. Vi har ju verksamhet utomhus i våra fartyg och slut på barkassjö som det kallas, som också innehåller fartyg och båtar. Det öppnade vi redan efter midsommar och körde i 3 veckor för att liksom också testa hur det här skulle fungera. Sen den 13 juli så öppnade vi huvudbyggnaden i Marinmuseum. Och då möter vi väldigt mycket besökare. Vi blev nog lite överraskade faktiskt. Jag tror vi hade 1700 besökare första dagen när vi öppnade den 13 juli. Och vi har gjort anpassningar inomhus givetvis. Men det vi gjorde som var väldigt lyckat var att vi släppte in folk i pö om pö, så att säga, 10 och 10. För att inte skapa köer och krockar inne i museet. Det var också en uppmaning hela tiden från smittskyddet att ha flöde, se till att det finns ett flöde i lokalerna. Och det skapade givetvis en kö utanför, så vi har nog under högsäsongen nu haft en kö på 30-40 minuter utanför museet varje dag för att besöka Marinmuseum. Man ska komma ihåg att Marinmuseum är den stora besöksattraktionen i Karlskrona sommartid. Och Karlskrona och Blekinge har haft otroligt mycket turister. Det är nästan exploderade här i mitten på juli. Campingarna fullbokade, hotellen fullbokade, väldigt mycket folk på stan. Men vi har ju jobbat med att skapa ett tryggt besök där vi har säkrat miljön inomhus. Berättat vad vi gör. Vi har givetvis haft högre frekvens på städning, torkat av, stängt vår stora attraktion, ubåtshallen, som många har varit ledsna över. Men ändå fått en väldigt, väldigt fin respons ifrån publiken som har varit glada över att vi har öppet. Många gånger den här repliken, och vad skönt att ni har öppet och det känns tryggt att vara här. Och våra medarbetare har gjort ett fantastiskt jobb. En sån där riktig bra framgångsfaktor ser vi, det är att vi har haft en värd utanför museet hela dagarna vi har haft öppet, som har mött besökarna, stoppat upp de som behöver vänta, förklarat men också gett tips på vad man kan göra på Stumholmen där Marinmuseum ligger, som är en fantastisk miljö mitt i havet där man också kan göra lite annat, tipsat om man inte vill vänta så länge och komma tillbaka lite senare och så här. Men inomhus har vi haft ett bra flöde. Vi har en introduktionsutställning som är fantastiskt bra, som berättar om svensk sjöförsvar under 500 år. Där stannar folk väldigt länge och läser och funderar, och precis som det är meningen. Men i coronatiden är det inte 100. Så det har gjort att vi har fått ett visst stopp i flödet. Men jag känner att med all den planering vi gjorde inledningsvis och de riskbedömningar vi gjorde, så har vi lyckats att möta publiken på ett bra sätt. Vi har ju inte kunnat haft visningar, men däremot haft en hel del aktiviteter mot barn och unga på lite egen hand. Quiz och lite, man kan leta saker, man kan göra ett marinspel etc.
Men framförallt att liksom se det här stora flödet som vi har haft. Nu har det givetvis mattats av lite grann med våra besökare. Precis som Camilla sa så har ju vi haft nästan uteslutande svenska besökare under de här veckorna. Vi såg däremot och ser nu lite fortfarande en ökning av polska gäster, tyska, danska. Vi har ju daglig färja till Polen som angör här i Karlskrona. Och vi är ju ett huvudmål för många av de polska turisterna som kommer hit. Och det märker vi, de börjar komma tillbaka. Får jag fråga, du nämnde det här att ni hade köer utanför. Har ni haft något sätt att just aktivera de som står i kö eller att hantera situationen? Ja, vi har gått, i mån av tid så har vi försökt att gå runt och kanske tipsa. Inte minst när familjerna kommer och barnen står och studsar. Att kanske en förälder stannar kvar i kön och så tar den andra föräldern barnen och kanske kika på fartygen eller göra någonting annat i närmiljö. För det är fullt möjligt när man står och väntar. Men jag är imponerad över människors tålmodighet och glädje. Över att, och det har kommit regnskurar och vi har fått parera det med paraplyer och vatten ibland när det har varit varmt. Så att man får jobba så att man skapar ett värdskap också som är viktigt tycker jag. För att museibesöket ska bli en bra upplevelse. Men jag tror ju... som är viktigt som har varit, det är att ha en ordentlig planering. Se till att man också berättar vad man gör. På webben, i sociala medier, i museet. Vi har utrop på 4 språk som berättar och uppmanar folk att hålla avstånd. Man kan sprita händerna runt om. Man ser att vår personal torkar av och håller undan. Och kanske också uppmanar människor att nu är det lite trångt här, ni kanske ska vänta. Lite grann. Sen har ju vi haft en utmaning att liksom kunna bemanna och hantera detta. Vi har ju också gått igenom en tuff omställning som myndighet av ekonomiska skäl och kunna balansera detta. Det har våra medarbetare gjort med det nära måste jag säga. Men jag tar med mig också, för det är klart att vi var ju också tvehågsna som många andra. Ska man öppna, hur ska vi göra nu då i det här läget, i den här situationen? Att jag tycker vi bevisade att man bidrar även i en kris som museum och kulturinstitution. Det är viktigt att vi gör det. Det är en del av vårt uppdrag känner jag. Att faktiskt ge människor någonting. För det är den här känslan av vad roligt att ni har öppet. Vad härligt att det finns någonting att göra. Att ni delar er del av kulturarvet. Det där känner jag. Det där tar jag med mig som ett kvitto på att vi gjorde rätt. Att vi kom dit vi kom nu. Så vår erfarenhet av sommaren är god, måste jag säga. Och nu går vi vidare. Museet är öppet fortfarande. Nu minskar vi öppettiden lite grann när vi går in i den lägre säsongen. Men vi kommer nu att börja med programverksamhet. Men då får vi boka biljetter för vi kommer begränsa till 40 deltagare på de seminarier och föreläsningar vi kommer ha. Vi har skolklasser som börjar komma, inte i någon jättestor omfattning eftersom skolorna är begränsade att få åka kollektivt. Så de kommer i delar. Vi börjar med visningar för bokade visningar. Och då kommer vi också att låta de visningarna och skolklasserna komma in i ubåtshallen. Så vi så sakta så kommer mot någon slags normalläge hos oss också. Men det här är ju en balans hela tiden utifrån läget och vad myndigheterna säger. Och sen har vi en kontinuerlig dialog med smittskyddet som är ett jättestöd för oss i det här. Och får jag fråga just om ubåten då som du har nämnt att den är väldigt populär. Har ni arbetat med andra sätt att tillgängliggöra den eller kommer ni att göra det? Ja, men det har vi gjort. Alltså under hela omställningen när vi stängde såklart så gjorde vi som alla andra och jobbade med digitala lösningar. Det finns redan idag filmer, berättelser och det har vi också lyft ordentligt på vår webbplats så att man kan se och följa det självklart. Så att det handlar om att jobba med och där lärde vi oss ju mycket. Under våren när vi hade stängt hur vi kan jobba och komma att kunna arbeta med de digitala lösningarna. Men det är balansen för till 20 och sist så är människor väldigt intresserade av autenticitet och den där platsen, det riktiga. Så det gäller ju att kunna ge det både och klart att det har vi en dröm om att kunna göra på sikt. Tack så jättemycket så länge Mats Persson. Har det kommit in någon fråga? Det kom in en fråga som kanske inte var specifik till Mats utan till hela panelen. Jag vet inte, ska vi ta den nu? Eller? Ja, vi kan ta den. Från en tittare i London. Jag är intresserad av att höra hur ni tänkt
omkring tillgänglighet för funktionsvarierade besökare, både online och on-site under den här perioden. Vem vill fånga upp det? Jag börjar med Mats Persson då, som vi har precis. Ja, men vi har ett arbete igång. Vår kommunikationsenhet jobbar med de här frågorna för att följa de riktlinjer som finns och göra de anpassningar som krävs. Sen ska man inte sticka under stol med att det här är också utmaningar, inte minst ekonomiskt, när vi producerar film som sen måste tecknas om vi inte sänder den direkt. Så det genererar ju också kostnader som vi måste kunna hantera. Så det kan jag känna att det är en utmaning för oss, för det är självklart att vi ska tillgängliggöra vårt material och det vi gör för alla. Tack så mycket så länge. Jag tänkte vända mig till Sala silvergruva. Och vi nämnde den här utmanande ubåten, men ni har också en ganska utmanande miljö när det gäller att göra den tillgänglig och samtidigt tänka på smittspridning. Hur har ni kunnat göra? Ja, jag tänkte precis samma sak när jag hörde om ubåten, att det här är en gigantisk ubåt. Och vi insåg ganska tidigt där i mars när det drog igång ordentligt med coronan att vi kommer inte kunna upprätthålla fysisk distansering under jord. Och vår verksamhet är ju i huvudsak inriktad på just visningsverksamhet under jord på olika nivåer och olika längd. Det är mellan en timme till fyra timmars visningar och så vidare. Så det var ju liksom helt kört för vår del. Vilket ju gjorde att, ja, som man hör och som flera som jag sagt tidigare, att vi blev tvungna att digitalisera oss, och samma erfarenhet som vi hörde från Moderna Museet, att när vi gjorde det så vi hade lite flax, för förra året fick vi internet under jord i en del av gruvan där vi har ett belysningssystem med nätverk då. Så därför har vi wifi en viss sträcka, och då gjorde vi också en testvisning helt på vinst och förlust och göra en livestreamad visning från 155 meters djup, och då hade vi ju ett par tusen följare helt plötsligt från hela, ja, från när och fjärran verkligen, vilket ju var en fantastisk erfarenhet. Men vi är ju också nu i det prekära läget, vi är fortfarande stängda, och vår styrelse har tagit beslutet om att vi är stängda året ut, så vi finns i princip bara då publikt på webben just nu. Men ni har ju då haft lyckade visningar som många på Facebook, lärvisningar. Ni har också experimenterat lite med sätt att hantera det här finansieringsmässigt. Det har vi hört i andra diskussioner idag, att få hållbarhet i det här, att kunna ha någon slags ekonomi även i de digitala delarna. Hur har ni tänkt där? Ja, man kan väl säga att det är väl en diskussion som vi har påbörjat. För alltså när vi började nu med det här, när Niklas kom med sin idé att vi skulle gå ner under jord, och vi tänkte då att jaha, hur gör vi det här då? Ja, vi försökte göra det så enkelt som möjligt med de medel vi har. Men då var väl egentligen tanken att det här var mera i brist på annat. Alltså vi såg det som någon sorts marknadsföringsgrej, visa att vi finns till att börja med. Men då var det faktiskt tittare själva som undrade, hur kan vi stötta det här ekonomiskt? Och jag hade ju inte ens tänkt den tanken faktiskt, utan det här var mera ett test från vår sida, om det skulle fungera. Så vi skramlade väl fram vårt Swish-nummer snabbt där, va? Och delade flödena, och ja, det har i alla fall kommit in femsiffriga belopp, så det är bra. Och egentligen utan att vi, det är ju ingenting som vi har propsat på, inte från början i alla fall. Men sen har vi, när vi har gått ut då, med fler live-visningar, har vi sagt att det är helt valfritt, men om man vill så kan man få stötta genom att swisha en slant. Och det är alltid från 20 kronor upp till 500 per swish. Och till och med något större belopp tror jag faktiskt. Och det är klart att det här initierar ju då tanken att det här är kanske någonting man skulle kunna kanske vara med och styra lite i på något sätt då. Det vill säga, vi ser ju andra, ja, men andra typer av videofenomen. Nu kommer jag inte på något annat än småstadsliv. Det kanske inte är passande riktigt i det här sammanhanget. Men de gjorde ju en stor balans av det här och gjorde då en livestreamingkanal. Och det kanske är lite stort för oss. Men just det här med att kunna
erbjuda guidad visning digitalt. Och man bokar den precis som man gör när man skulle komma hit. Men istället så får man en länk, en inloggning, och så kör man en live-visning helt enkelt. Eller möjligtvis en klippt video. Som sagt, vi har ju inte internet på alla platser under jord. Men vi har inte kommit så mycket längre i den diskussionen. Det är ingenting som vi har egentligen all teknik vi behöver med ett liten modifiering för att sätta det i verket. Men som sagt, vi har lite stiltje just nu hos oss. Ja, ni har en ganska stor osäkerhet i situationen generellt med ekonomi och planering. Mm. Hur resonerar ni då inför just de publika mötena i höst? Dels med tanke på den här osäkra situationen ni har med ekonomi och så. Men också då inför att ni kanske liksom inte vet om ni kan börja öppna upp verksamheten. Hur planerar ni för de publika mötena nu i höst? Ja, inte mer än att vi kommer fortsätta finnas på webben då tills beslutet tagna och vi får någon sorts inriktning. Och inriktningen just nu som det är att vi ska öppna på något sätt in nästa år då. Så man kan ju se, å ena sidan har vi gott om tid att planera nu, vilket man ju sällan har. Så å andra sidan är det ju lite frustrerande väntan. Så. Men jag vill poängtera det som Mats Persson sa där också, att här, från vår publik på nätet så märker vi också så tydligt det här behovet av autenticitet. Och det är så häftigt ändå, det tycker jag är en av de stora erfarenheterna med det här digitala, att se hur det väcker viljan att komma till platsen på riktigt. Och att av våra följare i de här sammanhangen så sprids ju det på ett annat sätt. Och nu måste vi verkligen, när ni öppnar igen så kommer vi stå där och på tröskeln. Så att det känns ju väldigt lovande och roligt. Så. Eftersom det har pratats om det här med digitalisering som så många har sagt under den här perioden. Och nu så får man eld i baken och så visar sig att det fungerar. Men det är ju som Niklas säger, vi sitter här med is i magen och det är ett helt isberg, känns det som. Vi väntar och vi väntar och vi väntar, och just nu väntar vi väl egentligen mycket på vår styrelse. Mm. Alltså, de kommer att träffas igen nu i oktober nästa gång, och innan dess vet vi inte riktigt. Vi går på lågfart, vi har ett väldigt strikt budgettak. Vi försöker väl att skramla ihop timmar så att vi kan göra lite mer latcholajban saker, vill säga sätta ihop videos och filma och sådär. Men det var inte som vi tänkte från början, att vi skulle gå ut med en video i veckan. Det klarar vi inte nu. Jag vänder mig bara till dig, Fredrik. Ja. Är det någonting som vi behöver plocka in från publiken? Nej, det börjar trilla på lite frågor här. Det är roligt att ni är med och diskuterar. Och det är både delade erfarenheter och sådana lite frågor. Jag kan berätta att man på Skoklosters slott berättar att man har öppet sedan den 15 juni. Även men haft visningar med små grupper om 8 personer vardera 15 minuter. Anna på Västmanlands museum berättar att man haft öppet hela tiden. Och det är intressant, för där har de också upplevt att de haft en funktion, att folk har kommit dit för att kunna prata om sin oro, så de har haft den funktionen på museet. Det var en fråga här som gällde livevisningar. Har det varit lätt eller svårt med livevisningar? Ja, vad säger ni i Sala till exempel? Har det varit lätt eller svårt? Första gången var ju Dario att vi valde då under jord att se om det funkar, för det är inte alltid så att säga gruvfrun är med oss med alla teknikaliteter. Så det var darrigt. Och också känner det här ansvaret att nu står vi här och har en större publik än vad vi någonsin kommer kunna ta live i gruvan då. Och så är det ju alltid med tekniken, och det strular och sådär. Och som Fobbe sa, att vi har försökt hålla det så enkelt som möjligt. Nu är ju, som alla vet, tekniken, man klarar sig väldigt långt med enkel teknik idag. Så att och liksom kom på ganska snart, ja, men vi behöver såklart ha en mygga och vi behöver ha Fobbes bra telefon och en gimbal, som det så fint heter ju. Så det vi har filmat med är egentligen faktiskt en helt vanlig iPhone, senaste modellen, kan jag säga. Fick jag det sagt också. Sen fick vi tips av våra
kompisar som följde oss att vi skulle köpa en sån här apparat som man stoppar telefonen i då för att stabilisera. Så det gjorde vi förstås då. Den kostade 800 kronor så det var inte någon jätteinvestering. Vi upptäckte ju tidigt också tekniskt sett det här med ljudet med tanke på att vi har lite vattenfall och lite sådär nere under jord. Och då investerade vi helt enkelt i en sån här mikrofon med 5 meters sladd. Och sladd för att, ja ni vet när man går bakom en bergvägg så då funkar inte Bluetooth längre. Och det är vad vi har behövt egentligen. Och sen har vi inte några dyra streamingavtal eller såna här saker utan vi körde ut det enkelt. Vi tog Facebook Pages-appen för där har vi vår största målgrupp online på Facebook. Och sen körde vi en live-filmning. Och så körde vi helt enkelt. Och en sista grej jag ska tillägga där. Det svåra också varit alltså, när man har en grupp i gruvan på 20-25 personer då, live, då är det kanske 1-2 som är lite brådmogna och vågar ställa frågor. Det som vi upptäckte ganska snart i det här var att frågorna vällde in när vi hade 1500 pers med oss. Och det blir såna här kommentarstrådar på Facebook som liksom bara öser på med frågor. Vi hade ett litet barn som ställde 25 gånger samma fråga om det finns fladdermöss i gruvan. Och då att hinna med det tillsammans med att man ska klara av den här tekniken. Så. Men det blir väldigt roligt för där bakom skärmen som vi vet på gott och ont så vågar man ju ställa frågor på ett annat sätt. Så det blir lite mer av ett liksom, ja, vad ska vi kalla det för, ett seminarium eller dialog med publiken också på ett annat sätt. Tack så jättemycket så länge Niklas Ulvebrand och Andreas Wollmer från Sala silvergruva. Nu tänkte jag vända mig till dig Elin Lydahl på Tom Tits. Du var också med i samtalet i juni och då skulle ni precis öppna utomhus men inte inomhus. Hur fungerade det för er med flödena utomhus i sommar? Det korta svaret är att det har fungerat bra. Jag måste bara få inleda med att säga att man blir ju glad. Man blir så glad av att höra hur väl våra alternativa öppningar tas emot, hur flexibla och innovativa vi är och vilken underbar utvecklings- och lärkurva vi har. Det är ju fantastiskt. Och det har ju varit för oss också. Vi har ju som sagt inte öppnat vårt fantastiska hus. Det har varit stängt sedan i mitten på mars. Men 22 juni så öppnade vi vår park och det är 9000 kvadratmeter så att det är ganska stort det också. Men med väldigt, väldigt stora anpassningar. Vi har ju som sagt hus stängt, vi har haft restaurangen stängd, bara förköpta biljetter, slottar, vilket ju har gjort att det har varit ett maxtak. Det har varit fullbokat nästan varje dag under hela högsäsongen, vilket betyder att vi har haft väldigt mycket besvikna personer som kommer dit och tror att de ska kunna komma in, har inte läst ordentligt på hemsidan. Men överlag så har det fungerat väldigt, väldigt bra. Vi har också, ska jag säga, inte kunnat ha våra åkexperiment öppna. Vi har ju ett antal väldigt stora experiment där man sätter sig och åker som en mindre åkattraktioner. Och de har vi inte valt att hålla stängda för köbildning och smittsynat. Och interaktiviteten är ju kanske ett av era signum, att man ska få använda sig av saker och experimentera. Och också era shower. Hur går det nu? Ja, just det går ju inte så bra. Vi har valt att inte ha någon form av ordinarie programaktiviteter. Vi har haft läger, men då har de varit anpassade och de har varit utomhus och mindre grupper. Vi har inte haft några av våra ordinarie programpunkter och inga shower. Det här håller vi nu på att se över för att se hur vi ska kunna göra under hösten. Vi har fortfarande bara utomhusdelen öppen och nu under den här perioden har vi bara öppet 3 dagar i veckan. Och det här är ju helt nytt. Alltså, Tom Tits har ju varit öppet 7 dagar i veckan sedan 30 år tillbaka. Så att det här är ju väldigt nytt för oss. Men vi har också all vår personal korttid permitterad. Så att det har också varit en utmaning att schemalägga och få folk att jobba med saker som de inte alls är anställda för att göra. Det är supernyttigt för all personal. Men vilken typ av publika möten ser du framför dig i höst då? Alltså hur kan ni liksom utforma en pedagogisk verksamhet under rådande förutsättningar? Vi har ju, som flera andra pratat om, ganska mycket digitalt material som vi använder.
Men våran pedagogiska ansats, det vi gör, bygger ju just på att du själv ska utforska och själv ska lära. Så att det vi tittar på nu, det är hur ska vi kunna öppna huset coronasäkert? Och vi har haft ett par slottar under sommaren. Vi ser att vi sannolikt, precis som Mats, då, kommer att få dela upp i fler slottar igen. Bara förköpta biljetter kommer vi att ha. För att få ett jämnt flöde. Och sen så kommer vi att använda vår personal och vårt värdskap på ett annat sätt än vad vi gör normalt sett. Det är mycket fler närvaro i utställningen. Och också dels för att uppmana folk, påminna folk. Och dels för att torka av. Det är, vi spritar som attan för att se till att saker... Och det har vi gjort även på utomhusdelen. Men det blir ju ännu viktigare på vår inomhusdel. Shower får vi se. Vi har ganska stora lokaler så att vi behöver inte använda de mindre utrymmen som vi brukar kunna trycka in 150 personer i. Vi har betydligt större och vi skulle kunna ha 50 personer i dem ifall vi väljer att göra det. Det har vi inte bestämt. Och ni har ju valt att inte göra showerna digitalt så. Hur kommer det sig? Nej, därför att våra shower är så oerhört interaktiva. Vi gör mycket digitalt som sagt. Och det finns väldigt mycket material. Vi har gjort hela experimentkampen i några säsonger och sådär. Men just showerna bygger så mycket på interaktion mellan värdskapet och mellan våra besökare. Så att i dagsläget har vi valt att inte filma och visa dem på det sättet. Vilken ser du som er största utmaning nu inför hösten? Alltså det är ju att vi har, jag vet inte hur många av er där ute som har varit hos oss, men vi befinner oss i en gammal industrilokal. Det är en fantastisk miljö, men det är också en ganska utmanande miljö. Men om jag ska ta en väldigt viktig lärdom och som kommer att bli ännu viktigare om och när vi öppnar vårt hus, inte om, när vi öppnar vårt hus, så är det den direkta kommunikationen med våra besökare. Både att vara extremt tydliga naturligtvis på hemsida och i sociala medier. Men att när de är där påminna dem igen och igen och igen. Och göra det på ett sätt att man inte blir en pekpinne utan att man blir någon som visar omsorg och säger att vi ska ta hand om varandra och vi måste påminna oss om det. Ja, det var ju någonting som kulturminister Amanda Lind tog upp i gårdagens anförande. Just hur museerna har varit väldigt duktiga på att sprida den här känslan av säkert smittskydd. Så. Mm. Ja, jag tänkte brygga över till Tekniska museet också, till Gunhild Eriksson, just för att höra, för ni har ju vissa likheter här med Tom Tits, med interaktiviteten och ja, den typen av lärprocesser. Hur resonerar ni nu? Vilka lärdomar har ni dragit under sommaren som ni tar med er in till hösten? Ja, jag kan ju bara precis... Delar av vårt museum är ju som Tom Tits, det vill säga vårt Science Center Megamind. Men vi har ju väldigt många andra utställningar också. Så att vi har ju också fått göra en massa anpassningar. Jag vet inte om jag ska dra vår historia lite. Du får berätta lite grann, för du var också med i samtalet inför sommaren, ja. Precis när ja, ni precis. Drog igång. Men så att vi fick ju också stänga där, inte för att vi blev tvungna till det, men publiken kom in, eller besökarna kom inte. Så vi hade stängt från 23 mars i 10 veckor. Korttidspermitterade alla, i princip en hel värdgrupp på 30 personer gick. Vi satte också upp digitalt material väldigt, väldigt fort faktiskt. Och där drog vi massor med lärdomar av hur snabbfotade vi kan vara om vi sätter ihop team som får, som vi kallade det, korta sprintar för att sätta ihop. Filmer, små korta filmer. Men vi har haft ganska bra förutsättningar om man tänker på Sala Silvergruva där vi har en tv-studio, vi har en fotograf i huset, vi har all den typ av material och var redan vana att göra små och korta filmer som vi har lagt ut. Så att, det där satte bara fart. Sen fick vi ju då innan öppning anpassa oss. Jag tror jag berättade om det på förra mötet. Vi köpte golvmarkeringar, skyltar, västar med uppmaningar. Inför öppningen så
hade vi bestämt hur vi skulle begränsa antalet, och vi gjorde så att tyvärr så kan inte vi sälja webbiljetter på slottider. Vårt system stödjer inte det, så vi blev tvungna att stänga ner det och uppmana och få via hemsidor och så få besökarna att förstå att vi släpper bara in 200 i timmen. Sen är det en ut, en in. Och vi fick alltså ställa någon i entrén för det. Inga visningar. Utrop varje halvtimme om att hålla avstånd och så vidare. Sen märkte vi ju direkt att vid sämre väder, då blev det anstormning. För de första dagarna kunde vi ha kanske 300, sen kom första regnvädret och då stod det 1200 och skulle passera oss. Och då fick vi återigen liksom verkligen anpassa oss. Så att vi håller reda på vädret hela tiden, det har vi alltid gjort, men det är ju extra, extra noga nu. Vi är ju helt, våra utmaningar är ju att vi är ju beroende av våra entréintäkter, och omställningen blev ju rätt hård för oss. Som jag sa, 30 timanställda som fick gå. 8 medarbetare uppsagda efter förhandlingar som gick rätt fort då. Alla har utbildat sig att vara utrymningsvärdar och kassapersonal. Jag vill bara skjuta in en fråga, för jag minns också att vi diskuterade ert förhållningssätt och strategin när det gällde att bemöta riskgrupper och så, att ni hade en strategi där ni egentligen sa till personer i riskgrupp att det kanske inte var så bra att besöka museet. Ja, men hur fungerade det? Ja, alltså vi har inte behövt säga till någon att nej, men du ska nog inte komma in. Vi har ju uppmanat på hemsidan i ett mjukare språk eller sätt. Men vi har haft satt upp skyltar i entrén med våra regler, och det är ju egentligen riktlinjerna som vi har översatt till oss. Men ni minns kanske att jag berättade också att vi satte upp de här riktlinjerna och reglerna för vår personal som de har fått skriva under, så att vi inte hamnar i någon läge när någon personal är sjuk eller ja, ni vet. Så, men det har gått jättebra. Det har gått jättebra. Och lite som Marinmuseum, vår publik har varit jätteglada över att vi öppnat. Man känner sig trygg, det tror jag. För det är tydligt överallt att vi vill att man håller avstånd, att vi följer riktlinjerna. Årskortsförsäljningen sköt i höjden. Det var jättekul. Och nu så ser vi att skolklasserna bokar faktiskt på här. Så vi har haft skolklasser nu sen öppningen. Vi har ju stort, så att vi kan ju organisera oss på ett sätt så att vi inte liksom buntar ihop grupper. Konferens och event börjar också komma tillbaka så smått. Men vi är ju väldigt noga. Det är ju en helt annan förutsättning. Jag menar, om vi hade 15 000 besökare i juli och 48 000 förra året, så är det en enorm skillnad för oss. Och vi har det tufft. Vi vet inte hur hösten blir. Vi vet ju inte. Nej, för just sommaren är ju en sorts avgränsad period, och nu kommer en höst, eller liksom nu fortsätter det på något sätt. Det är svårare läge att planera för långsiktigt. Ja, det är ju det. Men jag tänkte ställa just en generell fråga. Att ni har pratat allihop om den här stora omställningen och hur ni har behövt uppfinna nya sätt att ta kontakt med publiken. Och vad har det också förändrat publikens förväntningar på er? Vad säger du, Gunhild Eriksson, på Tekniska? Jag vet inte hur jag ska säga. Vi har ju inte, så att säga, vi har ju snarare varit så här, hoppas det inte kommer för många. För det förstår ni? Vi har blivit tvungna på något sätt. Vi vill inte ha för många, för det blir bara väldigt besvärligt. Nej, jag vet inte hur jag ska förklara, vi har nog kontakt med vår publik eller våra besökare hela tiden via vår hemsida. Vi håller oss lite lugna just nu. Mm. Tack så jättemycket, Gunhild Eriksson. Jag tänkte släppa in er andra också, om det är någon annan som vill kommentera just det här med om hur publikens förändringar eller förväntningar på något sätt har förändrats under den här processen och kanske aldrig mer blir sig lika.
kan kommentera det. För det finns en otroligt stor, dels glädje över att det är någonting som är öppet, som är normalt inom citationstecken, även om det är allt annat än normalt. Och sen så upplever jag igen det här med kommunikation. Alltså att, och kanske ännu mer den personliga kommunikationen. När de kommer in, att man förklarar att så här ser det ut, att det här är de förutsättningarna vi kan ha öppet för. Och att det är gemensamt för dem och oss att se till att det är säkert. Vi har ett ansvar båda sidor. Och det finns en jättestor förståelse för att saker inte är som vanligt. Och det finns en tacksamhet för att det är öppet. Så att jag upplever nästan att man hamnar i nästan ännu mer i lag med besökarna. Vi måste tillsammans se till att det här funkar. Och om, nu är det några av er som planerar för att börja ha gruppvisningar igen i höst. Vad har ni liksom, vad tänker ni kring det? Finns det någon lärdom från sommaren som ni tar med er just vad det gäller gruppvisningarna? Hur ni ska utforma det? Nej, men Mats, alltså tanken är ju att vi måste göra koncept så att vi kan röra oss säkert i miljöerna. Att människor känner sig trygga vid en visning. Vi har ju benägenhet att krypa ihop och lyssna så där tillsammans, att man hittar sätt. Men som kommentar på din tidigare fråga så tror jag också att den här våren har ju lärt oss väldigt mycket om att liksom producera digitalt material och göra det. Att vi kommer ju ta med oss vårt sätt att förmedla vår kunskap på ett annat sätt framåt. Det är jag helt övertygad om. Sen tror jag liksom mycket på den här kopplingen mellan att förbereda, att ge möjlighet till det material vi har fysiskt. Att man kan fördjupa besöket både före och efter med det digitala materialet som vi tillhandahåller. Och vi då, Marinmuseum, som är en nationell institution, har ju också ett uppdrag att finnas i hela landet. Och de här lösningarna kommer ju att trigga oss att bli ännu bättre där. Det känner jag över tid. Ja, det börjar bli dags för oss att avrunda det här samtalet. Är det någonting som du vill säga från chattens håll? Nej, det har dykt upp lite frågor här. Nu tyvärr tiden är nästan slut. Men det var en fråga från Jan Olofsson i Glimminghus som undrar vad som har varit svårast. Vart har motståndet funnits? Vi har hört massa saker som har fungerat, men vad var det som vi absolut inte ska göra när vi går in i hösten nu? Någon som har ett väldigt kort svar på det? Jag kan helt kort säga att, och det tror jag kvarstår, ovissheten. Att vi gör saker för första gången. Det är ju andra sidan det som är nyttigt och lärorikt. Men vi lever fortfarande i en ovisshet av vad som kommer att fungera. Kommer det nya rekommendationer? Har vi pengar? Vad händer med personalen? Det är total ovisshet som vi kvarstår i. Och det är ju nyttigt men utmanande. Tack så mycket, Elin Lydahl från Tom Tits. Och jag vill också tacka då Mats Persson på Marinmuseum i Karlskrona och Camilla Karlberg på Moderna Museet, Niklas Ulvebrand och Andreas Wollmer från Sala Silvergruva och Gunhild Eriksson från Tekniska Museet. Tack så jättemycket och ett stort tack till er som har deltagit och delat med er. Ivar Studios, vi är ett produktionsbolag med fokus på immersive storytelling. Så jag jobbar både med, främst med digitala upplevelser men mer och mer även i fysiska rummet. Så ja, vi jobbar med väldigt mycket olika sorters content, allt från video till virtuella turer till 360 till VR. Just nu jobbar vi med ett koncept vi kallar guidade turer som är en slags take på såna här tidigare virtuella turer som man har sett mycket av. Men att vi lägger in ett interaktionsmoment i form av att ha webcam-chatt i det så man kan ha en guide med sig. Men ja, ser fram emot den här panelen idag. Spännande. Nästa deltagare ska vi se om vi har Per Philipsson med oss. Yes, jag hoppas jag hörs. Det gör du, tydligt. Vad trevligt. Ja, jag heter Peder Philipsson, är medgrundare tillsammans med två kompanjoner till ett företag som heter Track You Back. Vi jobbar med att utveckla en plattform för att sätta individen i historiens flöde, brukar vi ha som hisspitch. Och det handlar helt enkelt om att bygga ihop en stor mängd olika disparata källor till en helhet där då en individ kan utgå från sig själv och hitta då tillbaka i historien utifrån släktspår, lokalhistoriska spår och liknande. Släktforskare är en målgrupp vi har, lokalhistoriker också, hembygdsföreningar och liknande.
Vi är alldeles strax färdiga med den här plattformen och kommer om några veckor då att släppa ut den. Idag under några månader då så har vi haft ett stort antal testanvändare igång på den. Vad spännande. Tack. Ja. Ska vi se, Kajsa Hartig. Har vi med Kajsa på länk? Ja, hej, ja, hörs jag. Du hörs tydligt också. Jättebra. Kajsa Hartig heter jag. Jag är avdelningschef för museiupplevelser och samlingar på Västernorrlands museum i Härnösand. Och jag har varit inbjuden som föreläsare vid två tillfällen för att prata då på Kulturarvsinkubatorn. Jag är ju då i den rollen som beställare och pratat om museet som samarbetspartner och kund. Och det har varit väldigt, väldigt spännande att träffa företagen och höra deras idéer och tankar kring samarbete med museer. Tack. Då ska vi se. Elin, har vi med oss Elin Uppström? Ja, hej. Ja, hej. Jag hittade hit till slut. Perfekt. Då så, vill du introducera dig? Ja, Elin Uppström heter jag och jag är lektor på Uppsala universitet på Campus Gotland och jag har haft förmånen att få följa med Kulturarvsinkubatorn och dess innovatörer under ungefär ett halvår och fått göra intervjuer och så, jättespännande. Och i vanliga fall så forskar jag inom digitalisering, framförallt digitalisering inom offentlig sektor och digital innovation. Så vi har skrivit en rapport tillsammans med en annan forskare på universitetet, Carl Mikael Lönn, som vi precis har levererat till Kulturarvsinkubatorn, där vi just har tittat på digitala innovationer inom kulturarvssektorn. Jättespännande rapport. Stort tack för att ni alla är här. Det här kommer bli en jättespännande diskussion. Och kom ihåg, ni som deltar på länk, småhörare, ställ gärna frågor. Vi kommer fortsätta den här paneldiskussionen fram till ungefär 5 i. Så då har ni den tiden på er att fundera ut bra frågor och gör det gärna. Till en början då skulle jag vilja vända mig till Lisa och ställa frågan. Dina erfarenheter av att samarbeta med museer, har du någon sådana och hur ser de ut? Ja, men det har jag ju och... Ja, men bland annat så har Forum för levande historia har lagt upp själva då ett gäng ljudberättelser runt om i Stockholm om historiska händelser under andra världskriget, vilket är väldigt kul att liksom få vara med där. Och sen så har vi också nu senast tillsammans med Konstmuseet i norr gått ut och samlat in olika berättelser från Kirunabor som har berättat om sina upplevelser och minnen från Kiruna i och med att staden ska flyttas. Och det här används i utställningen Kiruna Forever, som där också besökarna sen kan fortsätta att lämna nya berättelser under hela utställningstiden. Och på så sätt så blir ju museet blir ju relevant också utanför byggnaden. Så man kan fortsätta lyssna på de här berättelserna när man kommer hem eller när man ute går på stan och sådär. Så utställningen fortsätter liksom runt om i miljön. Just det. Har du stött på några utmaningar i de här samarbetena? Jag kanske inte när vi väl har påbörjat ett samarbete. Då har det gått väldigt bra och lätt och så. Men däremot att få till de här liksom första mötena där man kan börja prata om vad skulle vi kunna göra tillsammans och vad skulle vi kunna erbjuda museet. Där är det lite svårare, men har man väl tagit sig igenom och kunnat påbörja möten och liksom utveckla förslag och sådär, då efter det så brukar det fungera jättebra. Utan det är just den här att komma över tröskeln har varit lite svårt. Men där har ju Kulturarvsinkubatorn faktiskt varit till stor hjälp, för det ger en hel del tyngd att kunna säga att man är med här. Kul att höra. Per, vad säger du? Vad är dina erfarenheter? Du har ju en fot både i näringslivet och på ett museum nu. Ja, det har blivit så. Den sista veckan då, så har jag börjat jobba även på Arbetets museum i Norrköping. Jag försöker hålla isär de här rollerna ganska strikt naturligtvis. Men just nu så sitter jag, som ni ser, med den här trackerback-hatten.
Överhuvudet, jag har ju mest haft kontakt med myndigheterna snarare än museerna som sådana under det här utvecklingsarbetet. Och det är ju framförallt Riksantikvarieämbetet, Riksarkivet och så DIGISAM naturligtvis. Det är de jag har umgått mest med och försökt dribbla systematiska frågor, till exempel om öppen data då, som är jätteintressant i vårat fall. Och där i samtliga de myndigheterna naturligtvis så är det ju en väldig entusiasm. Så jag har ju inte uppfattat någonting av den här problematiken angående digitalisering och så vidare som man annars pratar mycket om inom museivärlden. Utan det här är ju verkligen öppna dörrar och en väldig nyfikenhet och entusiasm inför oss som håller på med företagandet då. Men det är naturligtvis syftet utifrån er utmärkta kulturarvsinkubator. Kul att höra. Fredrik, har du någon erfarenhet av att samarbeta med IVAR 360? Ja, vi har ju jobbat med en del olika museer nu. Men det är samma sak där. Kulturarvsinkubatorn har ju varit ett grymt sätt att ta sig in och faktiskt få... Tidigare när man har mejlat så har man hamnat där i någon inkorg och sen petats bort. Genom att kunna lägga till kulturarvsinkubatorn så tror jag att man har en större chans att läsas. Liksom. Det är samma sak som vi har jobbat med National Geographic i många tidiga projekt. Och det är samma sak där. Lägger man till de orden så får man lite större betydelse när folk läser det på något sätt. Tyvärr, oavsett hur bra man än producerar. Så att det finns, jag skulle säga att vi har ju en del erfarenheter nu och börjat ta oss in i den här världen. Men man märker ju att det är ju jämfört med där vi kommer ifrån från grund och botten. Jag kommer som kommunikatör och marknadsförare där det är väldigt snabba tag. Så går det lite långsammare här liksom. Och det måste man nog ställa sig in på direkt. Där man dock såg nu under våren när det helt plötsligt bara oj. Nu måste vi gå över till digitalt så blir det helt plötsligt att man ska försöka översätta kanske arbetssätt som annars kan ta lång tid. Där det är strategimöten, det är många som ska ha åsikter. Och nu helt plötsligt måste man jobba digitalt och det ska gå snabbt. Man måste få ut en produkt liksom. Så att det har hänt mycket nu senaste halvåret skulle jag säga som är ganska intressant att följa. Och för en organisation som oss som egentligen alltid bara jobbat digitalt och remote så är det ju jätteintressant att se resten av världen kastas in i den framtiden. Liksom. Så din uppfattning är att det går fortare nu än vad det gjorde tidigare? Jag skulle säga att jag vet inte om det går fortare, men man har kanske intentionen av att det ska gå fortare för att man också vet att nu måste vi göra någonting. Och jag menar, vi har ju sett flera jättebra saker, allt från Armémuseet som har kört sina, vad heter det, livesändningar, så här journalisten som är ute i fält och Världskulturarvsmuseet körde ju jättemycket också. Det är kul att se organisationerna själva göra saker. Det är också det här att direkt så blir det ju, när jag då sitter och jobbar som content-specialist så kan man ju direkt tänka så här, här ska man ju vara med och bara få hjälpa dem med de här små bitarna. För det är ju det här i leverablerna, när det kommer till videokvalitet eller ljussättning och sånt så finns det så små saker som skulle kunna höja det. Men då är det ju det att de kan vara inlåsta i ramavtal som gör att man inte kan köpa in en ny tjänst som kan ha med content att göra. Så att det är hela tiden det här att försöka lära sig att även om jag pitchar en idé som passar perfekt för museet just nu så kanske det inte finns en möjlighet för dem att göra det för att man är kanske upplåst i en tidigare upphandling, man är upplåst i en tidigare ramavtal så att det är hela tiden det här att man får lära sig att sprida ut sin kunskap och försöka hitta så många aktörer som möjligt så till slut hittar man rätt liksom. Just det. Ja, men det här med ramavtal och upphandling är ju intressant. Är det någon fler i panelen som har stött på det i sitt entreprenörskap? Nej. Nej. Då går vi vidare. Er forskning då, Elin. Det vore intressant att höra lite mer kring den. Och hur du ser på det här. Stämmer den här bilden med den forskningen? Ja, tack så mycket. Jo, men jag tycker att vi har ju sett väldigt mycket likheter egentligen med mycket av det som de entreprenörer vi har pratat med och även de museer vi har pratat med kämpa med i den här digitala transformationen och digitala omställningen. Men till exempel inte minst lagen om offentlig upphandling som försvårar vissa samarbeten, speciellt när världen rör sig så snabbt. Och också det här som många har beskrivit i svårigheten att hitta bra samarbeten, bra sätt att både nå ut och att också kunna ta betalt
som vi ser generellt ofta gäller för digitala tjänster, att man har skämt bort slutkunder till exempel med att digitalt är lika med gratis. Vilket skapar en utmaning i hur man också tar betalt för tjänster. Så att, men vi tycker också att det är väldigt spännande att se hur väl anpassat ändå, enligt vår sätt att se det i alla fall, som det kulturhistoriska innehållet är till digitala medier i väldigt hög utsträckning. Och vilka otroligt spännande innovationer man har kunnat skapa med de här två utgångspunkterna. Mm. Så att, väldigt positiv och spännande det har varit att följa med. Kul. Vi har fått en fråga om rapporten finns tillgänglig någonstans. Ja, och jag är nog fel person för att svara på det egentligen. Ja. För att vi har levererat den i sin slutgiltiga version, eller vad man ska säga det för, till Riksantikvarieämbetet. Men nu är det deras produkt så tillvida att det är de som förmodligen ska skicka till sin uppdragsgivare, föreställer jag mig, och förmodligen förhoppningsvis även distribuera hela eller delar av den i alla fall. Och jag själv då har ju för avsikt att publicera även forskning kring det här. Men så långt har vi inte kommit än. Just det. Jag vänder mig till Maria. Mm. Kommer rapporten finnas tillgänglig? Ja, den kommer att finnas tillgänglig antingen på rae.se eller på våran webb då, kaink.se. Mm. Man kan också mejla mig. Min mejl står i chatten, ser jag. Så att det går bra. Mejla mig så kommer jag att skicka den. Kul. Jättebra. Ja, men vi har tagit upp lite det här med affärsmodeller också. Det är ju jättespännande. Affärsmodeller med museet som kund. Vad säger du, Lisa? Har du jobbat mot museum som kund när det gäller StorySpot? Ja, men det har jag ju. Och det var ju, jag tycker det har fungerat väldigt bra. Mm. Alltså både att museum kan prova på vår plattform genom att använda den själv. Mm. Men också att de kan, ja men sen att vi liksom tar fram koncept som passar dem. Så, och det, nej, där kan jag liksom inte se att museum skulle vara annorlunda än någon annan kund egentligen. Använder ni data från museum också? Använder ni museerna som leverantör av data så att säga? Nej, det gör vi inte. Nej. Per, som jag förstår så har ni använt museum som leverantör av data, men också som kunder kanske? Inte som kunder. Alls. Nej. Jag har egentligen inte kommit igång skarpt än, utan vi håller ju på att utveckla den här plattformen. Så att vår stora jakt hittills har ju varit att hitta bra öppen data. Och där har vi till exempel då pratat med Riksarkivet, KB, deras fantastiska tidningsdatabas med dagstidningar och några till. Och en del av de här, framförallt via naturligtvis K-samsök, digitalt museum och liknande. Det finns ju fantastiska grejer. Mm. Annars så utanför den rena museivärlden så är det ju till exempel Wikipedia och Europeana Collections och sånt där som man kan hitta ytterligare då. Men vi har absolut inte jobbat med museerna som kunder än så länge. Och det är inte första hand där vi är på väg, utan vi vill ju ha privatpersonen. Mm. Som vi ska möta nu, först och främst via våra betatestare och vår community som vi är igång med, men snart också de betalande kunderna. Just det. Har det funkat med traditionella affärsmodeller i ert fall? Har det funkat att applicera det? Det skulle jag säga. Det är ju så att släktforskare, de är ju faktiskt väldigt vana vid att betala för sig på nätet. Mm. Så på ett sätt är det en ganska tacksam målgrupp. De vet ju ända sedan 90-talet hur olika sådana här digitala tjänster fungerar att handla igenom. Sen så måste man alltid trimma sin affärsmodell. Det uppstår ju nya trender och så vidare. Det går att tänka längre än vad man har gjort förut. Men vi kommer att börja med ett traditionellt abonnemangsförfarande. Just det. Vad säger du, Lisa? Hur ser era affärsmodell ut? Lite kort. Nej, men det är ju att vi erbjuder att hjälpa till med allt ifrån att vi gör research och skapar content till att hjälpa till att förfina content. Så det handlar ju egentligen om att vi skapar content av den research och det material som finns. Just det. Och om man pratar intäktsströmmar, alltså sätt att ta betalt,
Har ni hittat en bra modell för det, eller finns det, var det tydligt? Ja, nu har vi hittat en bra modell för det. Mm. Men det har ju varit en utvecklingsprocess just att se vad är det som de som använder Storyspot, var finns deras behov och var finns det ett så pass stort behov att man vill betala för det. Och sen när vi såg det just att när man, det våra kunder saknar, det är just att man kanske inte har någon som kan spela in, eller man behöver få in en radiojournalist eller någon som är bra på ljud som kan skapa det här materialet, eller någon som har kunskap inom hur man intervjuar någon för att skapa bra content och så. Och det är det som vi erbjuder då. Just det. Använder ni, har ni tittat på att använda öppna data då från museer och det som Per pratade om, att det finns väldigt mycket tillgängligt? Vi har väl funderat kring det någonstans i början, men vi kände att det är nog inte någonting som skulle förhöja plattformen, utan det är just det här med berättandet och det mänskliga berättandet, och det går ju inte att få fram riktigt på samma sätt genom öppna data, utan det är ju något som kommer från människan helt enkelt. Just det. Om jag vänder mig till dig då, Fredrik, vad är affärsmodell, hur ser den ut, och har ni någon, ja, har ni något att tillägga i det här? Vi är väl mer som ett traditionellt tjänstebolag och jobbar ju mot museerna. Liksom. Så att det är ju ofta projektfinansierat per projekt i princip. Det är väl så hela vår verksamhet är uppbyggd. Vi har inte byggt upp någonting med externt kapital, utan helt ägs av mig och min brorsa och bygger det på projektfinansierat. På så sätt kan vi också då alltid säkerställa att vi får jobba med projekten som vi vill. Liksom. Så att det för oss är väl snarare, svårigheterna kan ju vara att budgetar inte alltid kanske motsvarar det som efterfrågas. Kan det vara speciellt när det kommer till nya immersiva upplevelser och digitala saker som kan hamna i en högre budgetklass. Sen är det väl framförallt att det, jag skulle säga, vårt problem i affärsmodellen kan ofta vara att införsäljning tar väldigt lång tid, för att det blir i princip även utbildning i och med införsäljning när man jobbar med ny teknik. Det är någonting man får vänja och ha med sig, men ibland kan det verkligen, om jag skulle sitta och mäta tid på det, då skulle det vara stora minusaffärer på sådana saker, vilket kan vara problematiskt. Men ja. Du säger att ny teknik kan kosta lite mer. Finns det exempel där kanske det även kan kosta mindre? Jag tänker att det går ju att nå mycket fler med en digital lösning än vad det gör med en fysisk on-site-lösning. Givetvis. Och där tycker jag att det som jag alltid förespråkar, det är faktiskt att ha fokus på innehållet och det som man producerar, än att ha fokus på ny teknik. Och det är någonting man kanske såg ganska tidigt, inte bara i Sverige utan i hela världen, att det kom immersiva lösningar och man köpte in ett VR-headset och man skulle göra den coolaste, bästaste. Men sen ganska snabbt så gick saker sönder och så har man inte råd att ersätta, eller man har inte råd att ha personal på plats. Så att vi förespråkare försöker alltid bygga saker som snarare kanske inte är i det spektrat det är mest high tech, men snarare att man har fokus på upplevelsen, berättandet, och förgyller det. Liksom. För att det roligaste med att jobba med berättande här, det är att få träffa de på museerna som sitter på de här gömda berättelserna, de som annars är svåra att berätta, få översätta dem till de nya formaten och nå ut på ett nytt sätt. Liksom. Det är där magin skapas i princip. Och det är det som är det roligaste, jämfört med att bara så här, nice, nu har vi den coolaste technical showcase med VR-headset. För det är så här, det glömmer man ju bort direkt. Man vill ha den här klumpen i magen när man är avklarad och bara, shit, det här var en berättelse jag kommer ihåg. Och det är där, det är där man behöver jobba. Och det är där ofta kan också vara svårt att hitta budgeten till allt det förarbete som krävs. Alltså, för det är ju i förarbetet så skapar man ju förutsättningarna för att skapa en bra produktion. Och skippar man förarbetet, går direkt på produktion, då är det lättare att det faller platt. Liksom. Så det gäller ju att hitta den där balansgången där både museer och andra aktörer förstår att man ska jobba, att man måste jobba längre kanske i förstadiet och verkligen komma på vad det är man vill göra. Och sen gå vidare till att tänka format, teknik och allt det. Just det. Tack. Kajsa, vad säger du? Du som jobbar på museum, har du erfarenhet av att jobba med projekt som de här och med budgetar och tidsåtgång och så vidare?
Ja, så jag fick ju tid att reflektera inför det här seminariet lite grann, hur jag har jobbat tidigare. Jag har ju jobbat i beställarroll verkligen, men då har vi haft väldigt tydlig bild av vad vi vill ha, som säger vad det är för produkter, om det är en app, en webbplats, en digital upplevelse i utställningen. Så att där har vi verkligen gått med en färdig kravspec till en leverantör. Men det som har slagit mig nu i efter 2 besök på Kulturas inkubatorn, efter en dialog med företagen, är att när företag kommer ofta så har man å andra sidan då en färdig produkt. Så att det är liksom det antingen eller, det här gemensamma idéarbetet som egentligen skulle behövas, som jag inte heller har så stor erfarenhet av, utan för att vi själva har gjort väldigt mycket tidigare liksom, när vi kommer till företagen. Det är någonting som jag verkligen skulle vilja se mer av. Mötesplatser, mera kontaktytor mellan företag och museer. Också för att höja beställarkompetensen. Just det. Så där tänker precis där att kulturarvsinkubatorn kunde fungera mer som ett fysiskt möte, ett fysiskt seminarium där vi bjuder in i representanter då, både från museet och från näringslivet, och köra workshop och samskapa då kanske. Helt klart, absolut. Ja, vad spännande. Fredrik? Jag vill bara kommentera där. Du sa att man skulle räcka upp hand. Jag hittar inte om det finns en digital knapp för det. Nej, så jag fysiskt, räcker upp här fysiskt. Liksom. Och jag skulle säga att det är precis det som jag verkligen skulle vilja ha mer av. Alltså möjligheter. Alltså att Riksantikvarieämbetet och Kulturens inkubatorn. Att vara med att facilitera det här. Att man får jobba med idéworkshops och ha en förståelse för det. För det är en så viktig del av arbetet när man jobbar i kreativa projekt eller jobbar med storytelling, och det är så enkelt att man skippar det, men skippar man dem då får man inte samma tyngd, så att det är verkligen det som ofta efterfrågas, och det är det som alltid är det svåraste att få igenom när man ska lägga in en offert och bara okej, men det här, så här är produktionen, men vi tror verkligen att gör vi det här innan också så blir det bra, ännu bättre liksom. Och det är det jag tror att man behöver få till på ett bättre sätt, att vissa upphandlingar man ser att kommer ut, om att förstudiefaser innan upphandlingen är en positiv sak liksom. För att då får beställaren en djupare förståelse för vad man ska beställa, och man kan liksom, man får ta del av branschen då liksom. Och det ser man ju i alla fall marknadsföringsvärlden, att om en stor kund ska göra någonting, då brukar de bjuda in flera byråer som får med och pitcha på olika koncept, och sen väljer man då vilka man går vidare med. Och det tror jag är en jätteviktig grej som jag tror man skulle kunna ta väldigt stor lärdom av i museivärlden. Ja, vad spännande. Kajsa, vad säger du? Hade det nu i och med coronatider också, hade det varit tvunget att det var ett fysiskt möte, att man var tvungen att vara på plats, eller går det att göra sådana här saker digitalt idag? Jag tror att som vi på Västernorrlands museum, och vi har ju jobbat på Teams, har fortsatt med dagliga möten på Teams. Så jag tror att det, överallt i museisektorn så har man nu absolut vant sig vid det, och även workshops kan definitivt funka. Kan jag bara slänga in en liten tanke vad gäller just affärsmodeller? Det var intressant att höra hur betalningsvilligheten och möjligheten ser ut i museisektorn. Jag har själv jobbat med en ny produkt i ett forskningsprojekt som handlar om en digital insamlingsplattform. Och där har vi ju liksom landat i att för att ett företag ska kunna så att säga driva det här vidare så behöver man ha någon slags licensversion. Och när vi då landar i vad är det museer ska betala för, vad skapar värde för museerna och så vidare. Så återigen, det är diskussioner som museer behöver träffas och samtala kring. Jag tror absolut det finns en betalningsvilja och att det finns mycket mer, fler digitala produkter som museer kan tänka sig att bekosta. För vi inser ju också att vill vi vara online så behöver vi också investera mycket mer i digitala produkter och tjänster. Men vi behöver, tror jag, också hjälp att hitta. Är det liksom en engångsprodukt som det var kanske för, nu är det kanske överdrivet, men mycket mer vanligt för 10, 15, 20 år sedan att man investerade mycket pengar i någonting stort som bara levde ett par år. Det har vi inte riktigt kanske möjlighet att göra nu, men däremot licensierade produkter
upplevelseplattformar. Nu pitchar jag här till företag. så jag tror det finns som sagt, vi är liksom bara på tröskeln att museerna kommer att kunna både betala och vilja utveckla mycket mer. Spännande. Jag tror det finns en vilja från båda sidor, så att det är ju egentligen bara att träffas då. Då får vi ta på oss den rollen från Kulturarvsinkubatorn och styra upp det. Ska vi vända mig till Maria Backlund. Har vi fått in några frågor? Ja, vi har fått in en fråga från Mia Karlsson. Har ni några idéer om hur museer och kulturarvsinstitutioner på ett enkelt sätt kan få kontakt med företag för att ta reda på vilka behov ni har i tillgång till exempelvis öppna data och format? Per då? Ja, jag kan nämna att Riksarkivet har kört några när tillfällen ihop med Digisam där de har bjudit in både då från de större museerna tillsammans med några företag där man då har fått hålla korta, väldigt trevliga föreläsningar och sen sitta tillsammans under en dag och dribbla den här typen av frågor. Och det är ett fantastiskt forum för att liksom komma närmare varandra. Det finns ju en någon nivå av att det är lite olika universum, man pratar lite olika språk och så vidare. Men det är just den här typen av rätt så informella och ganska enkla former som inte heller ställer några större krav. Man lovar inte saker och ting, utan man lyssnar in på varandra, var man kommer ifrån och vad man har för behov. Och det har egentligen varit igång just Riksarkivet och Digisam och några till. Som rekommenderar verkligen dem, och det är bara att köra vidare på egentligen. Har vi fått en till fråga? Ja, det var från, nu ska jag säga rätt här, Aron Ambrosiani som sa ett bra inspel till Kajsa och utvecklar känd med att den stora utmaningen som jag ser det är oftast den ökade kostnaden av att ta in leverantörer och samarbetspartners tidigt i processen. Museers egna personaltid är redan betald medan konsulter direkt blir till en extra utgift. Och hans fråga är då, hur ska museerna tänka och hur kan leverantörerna delta i idéarbete utan att det blir superdyrt? Vad säger du, Fredrik? Har du någon idé? Ja, alltså så här, idéarbete kan ju faktiskt vara... Jag har ingenting emot att bli inbjuden och ha alltså, idéarbeten på en kortare period. Alltså, vi snackar en workshop på några timmar där man får vara med och också jobba med branschen. Alltså de som är ute i riktiga världen. För det ger ju oss väldigt mycket kunskap. Det viktiga är att man måste, om det ska vara gratisarbete i början, alltså, det är ju att man ska veta att det här kan leda till någonting och att man påbörjar det på det sättet. Att idéarbetet ska vara att det är någonting som tas fram och kanske delas på. Och att det kan leda vidare. Det beror alltid på då om museet eller organisationen tycker om de idéerna som produceras. Men det är alltid det här att som kreatörer så är det väldigt lätt att man hamnar i idémöte. Man spånar massa bra grejer, sen hör man ingenting. Och sen ser man något år senare hur det kanske kommer något liknande som har skett någon annanstans. Och då är det alltid så här, aha, okej, har någon snott idén eller hade de idén också? Så här. Det är alltid det är den här samma gång där. Men jag tycker inte man ska vara rädd för att som museer kunna höra av sig till aktörer och säga hej, vi håller på med den här saken, men vi behöver ha mer kunskap. Skulle ni kunna ta ett förutsättningslöst möte på 1-2 timmar? För det är så jag tror man också skapar större förståelse i branschen vad som behövs vidare. Annars kanske det är så att man pratar bara med en aktör och så blir det vad de föreslår jämfört med att man försöker tankeinformation, för det finns ju många som sitter och vill vara delaktiga. Just det. Då släpper jag in Lisa, du ville säga något och sen har jag en fråga till Elin. Ja, jo, men jag tänkte också på det att man behöver ju inte ta in leverantören på flera timmar, utan man kan ju börja med att man har ett problem. Och redan på det stadiet så har man av sig till lite olika leverantörer och diskuterar hur skulle ni kunna lösa det här problemet. Och sen istället för att man sitter på museet själva och ska komma på lösningen och sen höra av sig till leverantören och säga att vi vill ha det här, så kan man redan där fråga att hur skulle ni kunna ta fram en lösning på den här visionen vi har till exempel. Vad spännande. Elin, ditt perspektiv är intressant. Då jag kopplar tillbaka lite till affärsmodeller. Finns det någonting, jag börjar tänka direkt, finns det nya affärsmodeller här man kan jobba mot? Finns det andra sätt att ta betalt för den här och inte per timme då till exempel? Har du några idéer?
Ja, men det här är ju väldigt intressant diskussion, därför att inom digital innovation så är nästan någonting som har blivit synonymt med det är ju också öppen innovation, där man just menar i att när det handlar om digitalisering och digital innovation så måste man befinna sig i ett öppet innovationslandskap. Man kan inte förvänta sig att kunna göra digital innovation internt på en verksamhet i en linjebaserad process från idé till färdig produkt, utan det krävs att man befinner sig i en mer iterativ process där man lyfter in externa aktörer. Men det finns ju också en motsättning i det här, för det är just det här, okej, men om man ska ägna sig bara åt öppen innovation, ska man bara ägna sig åt gratisarbete då, där man lyssnar in från massa olika håll? Och det är också en av våra starkaste rekommendationer till Riksantikvarieämbetet, att man behöver fokusera mer på ännu tidigare samarbetsformer där man kanske, som Fredrik var inne på, har kortare möten där faktiskt inte någon tar betalt, om man säger så, i rena tid eller så, där man spånar idéer, man kan använda olika typer av digitala forum för att kanske lägga upp problem som vem som helst kan pitcha på. Crowdsourcing och crowdfunding är också väldigt etablerade metoder inom öppen innovation, att man låter även privatpersoner komma med idéer. Och sen finns det ju inte minst, och det är någonting som inte offentlig sektor har börjat använda sig av än, men det finns ju faktiskt till exempel innovationsupphandling där man kan bjuda in många aktörer redan i en upphandling och låta dem pitcha olika idéer och komma med förslag innan man bestämmer sig för vem man ska använda. Men det här är ju ingenting som man riktigt har tagit åt sig än. Men det finns ju en stor vilja, upplever jag, både från de jag hör nu och även i andra sammanhang inom digital innovation, att man faktiskt vill vara med och vill bygga, därför att man ser att sen så kan man faktiskt få vara med kanske en liten del. Och man måste just se att den lilla delen inom digital innovation handlar inte om att äga hela kedjan heller och vara den enda leverantören, utan man ska vara en liten bit i det stora pusslet. Och man ska bygga sina digitala innovationer så att de passar in som små bitar i ett större pussel. Det är det till exempel Google och de här jättestora leverantörerna lyckas med, att Google Maps, ja, men det är en liten pusselbit som befinner sig i 1000 olika pussel, och det blir väldigt, väldigt lönsamt. Så flexibilitet och samarbetsvilja är två absoluta krav på en digital innovatör idag. Vad spännande med innovationsupphandlingen. Kajsa, har du någon erfarenhet av en innovationsupphandling? Nej, det har jag inte, men jag tänkte bara lägga till att det förekommer ju faktiskt i museisektorn internationellt ytterligare format eller former för idéarbete, och det, jag vet inte riktigt vad som är rätta ord, men innovationslab, co-working spaces där man öppnar, som museum öppnar upp sina ytor för lokala företag som då får, jag kan tänka mig att det är lite olika modeller för hur man gör det här, men om man har låga hyror eller till och med ingen hyra alls under en viss period, och mot att då företaget experimenterar och skapar nya produkter utifrån museet. Det kan vara samlingar eller om man gör någonting kring upplevelsen i utställningar och så vidare. Så att jag tror också det här att det behövs väldigt lång tid, för vi är nog i ett läge där det behövs ett kompetenslyft, som sagt, i museisektorn, och då skulle sådana, så att säga, innovationslab eller co-working spaces vara ett sätt. Men sen tänker jag också kulturarvsinkubatorn, som sagt. Jag tror definitivt att kan ni liksom omfamna museerna ännu lite mer framöver, så tror jag att det är en jättebra väg att gå framåt. Det tar vi till oss. Då ska vi se. Då tänker jag att vi kan börja prata lite mer, fokusera på möjligheter och framtiden. Per, hur ser det ut för dig? Vad ser du för möjligheter i samarbete med museum? Har du, om du tänker framåt och visionärt, finns det någonting? Alltså, jag tycker den frågan är intressant. För att jag kommer att tänka på min morfar när han berättade om att hemma i Norrköping, då, där jag bor, så fanns det 4 stycken statliga restauranger på 40-talet. Och var de enda som fick servera starksprit. Och om man då på 40-talet frågade, vad ska vi ha privata restauranger för? Det finns ju redan, så att säga, en massa då statliga som fyller behovet. Så skulle man väl möjligen ha fått en viss typ av svar. Och vad jag ser framför mig, det är ju snarare att allting kan ju inträffa om vi kommer framåt i de här frågorna. Nu när jag börjar sätta mig in sedan något år tillbaka i hur museibranschen funkar, så tycker jag den liknar väldigt mycket hur skolvärlden
försökt att möta digitaliseringen för 20 år sedan ungefär. Då fanns, man startade en myndighet som hette Myndighet för skolutveckling. Man startade en som hette Centrum för flexibelt lärande. De här gick upp i Skolverket lite senare och var extremt framåt. Då Sverige fick European e-learning awards och sådana där saker under mitten på 00-talet. Och det är det här jag ser framför mig, att om man bara vågar göra en seriös samlad satsning, bli bra beställare, möta företagen ute och liksom ha en strategi framåt, då kan ju vad som helst inträffa, ser jag framför mig. Vagt svar, men som sagt, den här skolliknelsen gillar jag mer och mer ju mer jag tänker på den. Och det sitter mycket folk i skolvärlden som har gjort den här resan som man nog skulle kunna prata med från museivärlden. Spännande. Vad säger du, Lisa, framåt? Vilka möjligheter ser du med samarbete med museum? Jo, men alltså jag tycker det finns enorma och jättestora möjligheter. Och att om både näringslivet och museerna och liksom kulturarvssektorn verkligen ser till att närma sig varandra med nyfikenhet och att man vill lyssna på den andras behov och vad man kan tillföra varandra så att det blir ett samspel, så tror jag det skulle kunna hända alltså fantastiska grejer. Både på den tekniska marknaden och på liksom i kulturarvsrörelsen. Så jag tror att vi är liksom i början till någonting jättehäftigt. But, är det någonting som står som en utmaning för att det här ska hända, eller är det bara tiden? Vad tror du? Nej, det är väl lite mer det här att man kommer från två ganska olika bakgrunder med olika språk och olika sätt man har arbetat på och så. Och jag tror att sättet att komma över det är ju att någonstans inse att vi har ett sätt att jobba på, det behöver inte vara det rätta sättet. Och de här har ett annat sätt att jobba på, det behöver inte vara fel, utan vi kan ju hitta liksom en gemensam väg tillsammans som vi jobbar på. Kajsa, om du fick drömma, hur skulle ett samarbete kunna se ut framåt med näringsliv, med ett startup eller med leverantör? Ja, men på något vis en bred palett av möjliga vägar framåt, och att vi behöver flytta oss framåt på många olika, i många olika former och format. Dels återigen kulturarvsinkubatorn, kanske projekt där, nu sitter jag ju på ett länsmuseum, att länsmuseerna går samman och bedriver något större projekt. Men återigen, jag tror att det måste vara ganska långsiktigt. Sen fortsatt öppenhet kring vad händer på de olika museerna. Också för att, som vi var inne på tidigare och har upprepat, att kompetensen behöver höjas inom museisektorn. Vad är det för behov vi verkligen har? För vi har ju begränsad pengar på sig. Vi kommer att behöva öka den digitala paletten av tjänster. Men vad är det vi satsar på för att få det värde, ett bra värde i digitala kanaler till vår publik. Så att, en bredd av vägar framåt tror jag på, definitivt. Och uppmuntras att våga omfamna lokala företag. Bjuda in dem, öppna upp co-working spaces återigen. Det tror jag. Låter spännande. Fredrik, om du fick drömma, hur ser du på framtiden? Jag skulle säga, jag vill kommentera på en sak också som Åsa skrev i chatten där, så här, om beställarkompetens, och det har lite med det att göra. Jag skulle säga att det jag drömmer om är en större öppenhet. Redan nu så börjar vi se öppenhet i data. Alla museets samlingar som nu öppnas upp i olika samlingar, allt från 3D-modeller till bilder till allt möjligt. Vi kan liksom, jag kan gå in på Nationalmuseets hemsida, ladda ner en högupplöst bild, printa, så har jag helt plötsligt en värdefull tavla på väggen liksom. Hela den biten kring öppenheten, att vi som aktörer nu kan använda oss i princip av museets samlingar i kreativa alster, det tycker jag är underbart, och det tror jag vi kommer se så himla mycket mer av. Speciellt om man då fortsätter digitalisera samlingar i form av 3D-modeller och allt möjligt, så kommer vi ha spelvärldar som, där man får på sig riktiga rustningar och allt möjligt. Det kommer vara hur coolt som helst. Men sen ska jag säga, det som krävs mer från museerna, och så som jag ser det i alla fall, det är öppenheten att våga fråga. Jag tar alltid ett telefonsamtal och möter det öppet och kan svara på frågor som kommer. Där jag också kan säga, så här långt kan jag gå innan jag känner mig obekväm utan att ha betalt. Och samma sätt som att så här, jag kan bjuda på mycket fram till dess. För att
ju mer frågor och förslag som kommer in till museerna, desto mer påverkas de att våga göra någonting nytt, någonting nyskapande. Och det är så jag hoppas på att vi ska kunna se de här nya, nyskapande digitala upplevelserna växa fram. Och sen det Kajsa sa, som jag också verkligen tror på, alltså övergränsande samarbeten. Att till exempel länsmuseerna kan gå ihop och göra någonting ihop. Varför ska de utveckla varsin digital plattform? Det är klart de ska göra en ihop. Eller om de ska göra en digital upplevelse, att så här, försöka bygga det på det sättet. Att vi är ju alla i den här världen ihop. Liksom. Då gäller det bara att samla ihop det. Super. Elin, du vill sticka in? Jag ville bara ha en kommentar på det där med att gå ihop. För att om man tittar på digital teknik och digital innovation, så är en av de stora styrkorna med digitalisering och digital innovation, det är just den här skalbarheten som du och jag, Fredrik, också pratade lite om när vi intervjuade dig inför vår rapport. Men, och den bör man ju använda, det är den som gör en stor skillnad. Det är inte, en digital innovation är inte mindre värd för att det är 100 som använder den. Den är 100 gånger mer värd. Och därför så blir det mycket bättre om man jobbar liksom många ihop och alla använder liknande plattformar och så vidare. För då kan man verkligen få de här skalfördelarna, att det inte blir så mycket dyrare för att jag också vill använda den. Men kan det inte bli problematiskt då, Elin? Och ni andra får också svara såklart. Men om alla har tillgång till samma öppna data, hur skapar man en unik produkt? Hur gör man sig? Precis. Och det där är en av de stora problemen, eller de stora motsättningarna som finns inom digitaliseringen, i att just samtidigt som kopierbarheten på något sätt är styrkan, så är den ju också en väldigt stor svaghet. Om man tittar på massmedia lite mer nu, så ser man ju hur till exempel Netflix börjar göra eget innehåll. För att om de bara använder samma innehåll som alla andra, så får de ingen fördel. Samma sak med öppna data. Det vet jag att du och jag, Fredrik, också var inne på just det här. Om alla använder samma öppna data, vad är då våran konkurrensfördel? Men det här är ju en av de stora utmaningar som framförallt entreprenörerna behöver arbeta med. Vad är det som vi behöver behålla hos oss som är unikt? Vad behöver jag ta betalt för? Allting annat måste vara öppet. Det är och den kärnan som jag ska ta betalt för, det är det som är min lilla grej. Men det är min lilla grej. Det är inte hela min tjänst förmodligen. Och det verkar ju som att till exempel Storyspot har hittat en sån balans. Vi tar inte betalt för våran plattform, för den tjänar på ju fler användare, desto bättre. Däremot är det svårt att skapa innehåll på plattformen. Och därför kan vi ta betalt för att skapa kvalitativt innehåll som folk också vill lyssna på. Och det tror jag är övertygad om att många andra också har sådana små delar som blir väldigt viktiga. Mm. Vill du sticka in där, Lisa, och säga någonting om er? Hur gör ni er unika? Nej, jag tycker ju Elin formulerade det, och hon fick in hela kärnan i det vi gör egentligen. Just att det är, nej, men vi har en plattform som blir väldigt stark av ju fler det finns som använder den. Och att det vi vill är ju att museum och kommuner ska använda Storyspot, för att då hjälper man varandra. Istället för att stå ensam och säga kom och ladda ner våran app, så finns man i ett sammanhang där det redan finns massa användare och där det redan finns massa andra museum. Och då att det som kan vara utmaningen är, hur skapar man bra material? Och där hjälper vi till. Spännande. Fredrik, vill du sticka in med något? Yes, alltså, man ska ju inte vara rädd för att bli kopierad. Det betyder ju bara att man har gjort någonting väldigt bra. Det är så det funkar. Liksom. Ta TikTok. Ja, nu kommer Reels på Instagram. Det handlar ju alltid om att hitta. Alltså, gör man någonting tillräckligt bra, då kommer du kopieras. Det är ju en del av grejen. Liksom. Och det är väl det man ska också i museumvärlden. Är det någon som lyckas göra en digital upplevelse som är bra? Ja, men ta inspiration av det. Liksom. Det är väl hela meningen. Det är så vi kan skapa produkter som folk blir nöjda med. Precis. Så mer fokus på värdeskapandet då, om jag förstår rätt. Mm. Spännande. Okej, har vi några sista frågor från publiken innan vi börjar runda av? Vi har inga frågor, men vi har lite inspel. Bland annat från Åsa Larsson, som precis skrev att data i sig är inte användarvänligt. Det är där som värdet uppstår. Bra inspel. Okej, då får jag tacka så mycket panelen. Klockan börjar närma sig 15 och vi ska runda av och hinna med en kort paus innan Jeanette och Erik kommer summera de här spännande dagarna. Jag får tacka jättemycket. Det har varit jättespännande att ha den här diskussionen med er. Och tack för allt deltagande och alla frågor som vi har fått. Precis.
En sista fråga kanske. Om man vill kontakta er, hur gör man då för att nå er panelen? Om man har några frågor, kommer på några senare. Finns det något sätt att kontakta er? Track. Superbra. LinkedIn är ganska bra. Där LinkedIn kan man gärna lägga till. Och jag chattar gärna eller tar ett telefonsamtal, så det är bara pinga iväg. Superbra. Ja, tack till alla er som har deltagit på distans också. Och tack panelen igen. Hej igen. Vilka dagar. Jag är full av intryck och har fått med mig så mycket framtidshopp för branschen. Även om det också kommer att bli tufft och kräva mycket jobb. Några sammanfattande intryck från mig avslutningsvis. Jag bland annat fick jag ju med mig om och tankar om, är du ett front-end eller är du ett back-end museum? Sagt av Jonas Heidi Smith från Statens museer och konst. Hur prioriterar vi? Att museerna måste tänka om sina färdigheter och kunskaper för framtida kriser. Aron Ambrosiani från Nordiska museet om digital insamling under våren 2020. Hur de valde att samla in människors erfarenheter från pandemin. Att på kort tid samla in allt. Att det gäller att vara med direkt. Men att det gick för att de hade den kunskapen i huset, eller rättare sagt på museet redan. Aron skickade också med att museerna måste visa sin auktoritet. Visa vad de tycker är viktigt. Då blir det ett samspel mellan användarna och museet. Chao Tajana från African Digital Heritage gav mig också många värdefulla tankar, bland annat om vikten av öppna forum för att människor ska kunna ta med sig och ta del av sin historia och bakgrund i hela världen. Karin Nilsson från Statens historiska museer om det märkliga i att museibranschen fortfarande pratar om digitalt som en särart. Hon hade skarpa uppmaningar till branschen som fick i alla fall mig att fundera. Det är dags för museerna att lyfta blicken. Det är dags för ett stort språng. Sluta benämna det digitala som avvikande. Och att vi måste se det digitala som ett normalt museimöte. Och att det är vi själva som måste övertygas om digitalt kulturarv. Aron avslutade med några tänkvärda ord. Det är människan som jobbar på museet som är det så kallade kapitalet. Och det är det som vi kan ta betalt för. Efter lunch så följde jag det så kallade Stockholmsspåret. Att nå längre och möta alla på andra sätt. Jerker Pettersson från Psykiatriska museet i Västervik pratade om ett litet museum i en stor miljö. Drivkrafterna för att driva i förändringar var två som han skickade med. Pain, måste göra någonting. Vision, jag måste göra någonting. Fokusord som han nämnde som jag tyckte var väldigt intressanta. Berätta, bevara, bevaka. Tänk stort, bevara smått. Han lyfte också det viktigaste som han tyckte. Och det var medarbetarnas förmåga. Det vill säga medarbetare som det viktigaste för ett museum. Det bekräftades också av Stefan Johansson från Världskulturmuseerna. Det var väldigt intressant tyckte jag att följa deras satsningar på digitala utbildningar. Street Views
på deras museer från Google Art and Culture, som också blev av stort värde internt, inte bara externt. Medskick från honom var att det sömlösa är passerat. Det som skiljer är resurserna. Han förespår också att material kommer att levereras till andra plattformar, exempelvis Stockholmskällan. Vikten av att ha förinspelat material att kunna använda vid till exempel sjukdom och semestrar. Vikten av nationell och internationell spridning och publicitet. Han spår en nybyggaranda hos museerna som kommer att fortsätta. Och sist för mig, som jag tar med mig, var hur man kan använda teknik som egentligen är gjord för spel till museerna, med medskick från Viktor Lindbäck och Lars Kruthoff, att man måste prova, man måste testa, och att det kan ge väldigt mycket. Vi fick då se fantastiskt härliga bilder från ruinerna i Visby. Sammantaget så visar det här vikten av livskraftiga museer. Museerna som samhällsbärare och behovet av resurser och stöd till landets museer. Hur känner du, Erik? Vad tar du med dig av de här dagarna? Oh, jag känner först att jag blir nästan lite avundsjuk. Ni verkar haft ett fantastiskt spår under eftermiddagen här i Stockholm. Som du så tycker jag också att den här panelen i långa loppet bjuder på jättemånga värdefulla lärdomar. Jag tänker bland annat på det som du säger. Jonas lyfter fram också vikten av ledarskap och att vi tänker klokt kring vår organisation och våra kompetenser. Det som Chao påminner oss om att digitaliseringen har möjligheten att låta oss knyta samman kulturarv och kulturarvsinstitutioner över hela världen. Sen måste jag nog kalla Karins inspel eller uppmaning som du är inne på som vårens eller höstens brandtal här nu. Det var både utmanande och inspirerande att få hennes utblick. Och som du säger, en tydlig uppmaning till oss att sluta försöka stöpa om stearinljus till glödlampor och istället få prata om digitalisering och grepp, ta det språng som behövs. Och jag håller nog med Karin i det här mesta. Det digitala perspektivet, arbetssätten och verktygen kan inte ses som någon särskild typ eller separat verktyg utan en normal del av allt det vi gör. Och kanske är det ofta så att det är inte någon annan än oss själva som vi behöver övertyga om just det. Håller med också det du lyfter, Jeanette, om att det som Aron lyfter fram, och jag gillade också det här användningen av det engelska begreppet scarcity, att det är just museipersonalen och deras närvaro och kompetens som är en unik och också begränsade resursen som vi ska se till och ta betalt för. Och det så kallade Visby-spåret då, för att göra det kanske lite avundsjukt då, och ni som inte hade förmånen att gå just på det. Det första passet, det bjuds ju på erfarenhet av arbetet med publika möten på distans. Där lyssnar vi på Camilla Karlberg från Moderna museet om hur konsten och konstpedagogiken har flyttat ut. Hur det blir en samlingsplats i besökarnas hemester vardag och för familjerna att samlas kring. Och också hur resultatet kan delas i sociala medier. Mats Persson, han vittnade om att de redan från första dagen hade väldigt mycket besökare som de fick hantera genom kontrollerat flöde och en kö. Mats beskriver ju Marinmuseum som den stora kanske turistattraktionen i Karlskrona, och att för dem hade därför varit väldigt viktigt att från början ta hjälp av smittskyddet för att kunna ge besökarna en trygg upplevelse. Planering och riskbedömning var nyckelord som jag tar med mig därifrån. Sen lyssnar vi på Andreas Wollmer och Niklas Ulvebrands från Sala Silvergruva som har minst sagt utmanande förutsättningar, men som ändå vittnar om att en del saker kan man snabbt initiera själv och göra, medan annan förändring kanske behöver förankras i en styrelse och därför tar lite längre tid för museet att få igenom.
Elin Lydahl från Tomtits experiment berättar bland annat hur de har anpassat värdskapet ute i utställningarna så att en naturlig del i uppgifterna nu kan vara att torka av ytor med sprit etc. Även hon, precis som Maria Jansén gjorde igår, lyfte fram att det finns saker som är svåra att, kan man säga, ersätta med digitala alternativ. I detta fallet kan det vara shower som bygger mycket på interaktion som helt enkelt inte blir samma sak om det är en inspelad film. Gunnel Eriksson, som är avdelningschef på Tekniska museet, berättade en del om hur de har utvecklat sina tjänster genom sprinter, men för egen del så tyvärr så tar jag också med mig det hon berättade, där museet har en stor del egen finansiering och under våren och sommaren har tvingats att skära ner ordentligt på både säsongspersonal och tillsvidareanställda. Genomgående i den första panelen var då ändå museernas arbete med att skapa både en upplevd och en faktisk trygghet under pandemin. Och mot slutet så kom det en sägning som jag verkligen vill att, som jag tar med mig åtminstone. Det var: under våren och sommaren har vi blivit mer på lag med besökaren. Alltså att man tacklar den här utmaningen tillsammans. Och det tyckte jag var väldigt fint. Den avslutande punkten av eftermiddagen i Visby, det var museum plus näringsliv är lika med sant. Där fick vi möta entreprenörer och museer som har haft kontakt genom kulturarvsinkubatorn. För mig sätter de samtalen fingret på vad som är egentligen museernas USP, alltså deras unique selling point. Vad är det museerna gör riktigt bra och när bör vi kanske istället kroka arm med privata entreprenörer och tjänsteutvecklare för att uppnå de resultat och effekterna som vi vill ha. Och några i panelen vittnar också om att kanske är vi på museer eller på myndigheter inte så vana med eller trygga i att samarbeta med just företag. Något vi kan behöva jobba på. Ett stort, kan man säga, ett stort intryck på mig under dagen har också varit den här chatten som vi har haft. Där många av er har delat med er av era erfarenheter, råd och tips och också ställt frågor. Och får verkligen sätta fingret, tycker jag, på vad som är speciellt med den här omställningen som vi är i nu. Det fick vi en kommentar som Linda Clemensson gav. Hon skrev: omställningen under en krisperiod är på sätt och vis enkel. Jag tycker att det är mycket svårare att hitta ett nytt normalläge. Och jag tänker att det är nog verkligen så. Den här pandemin har gett oss alla ett väldigt tydligt mål att hantera en kris tillsammans. Det har gjort det enklare att prioritera. Det har gjort också att vi kanske kan våga ta vissa av de svåra besluten vi inte har gjort innan. Vi har sett i samhället i stort hur man har kunnat få igenom förändringar som man har spenderat år av att utreda. Men som nu kanske bara löstes faktiskt på 2-3 dagar när man väl var tvungen. Man har också kanske fått en känsla av nybyggaranda när man tillsammans har tvingat hitta de här nya arbetssätten och verktygen på kort tid. Och mycket av det här vill vi såklart ta med oss. Samtidigt som det helt klart finns saker i samband med den här pandemin som vill så snart som möjligt bara lägga bakom oss. Men summa summarum, vilken uppstart inför museernas vårmöte 2021. Ett vårmöte som arrangeras av Sveriges museer tillsammans med Gotlands museum och Riksantikvarieämbetet. Precis som det var tänkt våren 2020. Jag säger då än en gång stort grattis till Sörmlands museum för deras vinst av årets museum. Och stort tack till alla er som har varit med och gjort de här dagarna möjliga. Det har varit otroligt kul att få göra det här tillsammans med er. Och jag kan avslöja att jag och Jeanette har smsat förbilt här redan under dagarna med uppslag på hur vi kan göra det här museimötet till ett återkommande inslag i museivardagen. Ja, så är det verkligen. Det här gav verkligen mer smak. Men utan er hade det absolut inte gett det. Jag vill också säga tack än en gång. Och jag vill också säga än en gång stort grattis till årets museum som i år blev Sörmlands museum.